Hej och välkommen till Vision Sverige och programmet Sverige Live. Nu ska vi ha tre timmar framför oss där vi ska få ha två spännande gäster här inne i programmet. Mitt namn är Terje Norrbö och jag sitter här tillsammans med min vackra fru Helene. Välkommen Helene. Tackar. Och vi tror att vi kommer till att få en härlig stund, eller hur? Ja. Det är lite roligt det här tycker jag. Vi har suttit i många fredagar i tv-sofforna. Ja. Men nu sitter vi i själva tvn. Ja. Vi har liksom höjt upp våra nivåer. Ja. Våra relation till ett annat snäpp. Ja, så är det. Så är det. Men vi ska ha en jättebra kväll ikväll. Ja. Vi ska ju träffa varsin gäst. Och du har tagit hit, vem då? Björn Stigson. Ja. Vem är det? Ja, det ska vi få höra mycket mer om. Precis. Alldeles strax. Och jag har ju bjudit hit Rebecka Sandving. Och vi ska prata om förlåtelse och försoning. Och jag tror det kommer bli jättespännande. Men vi kommer vara här under kvällen. Följ med oss. Dela det här med dina kompisar. På dina sociala medier. Bjud in folk och titta på det här. För jag tror det kommer bli en väldigt speciell kväll. Och en väldigt fantastisk kväll. Senare på kvällen klockan 9 så kommer vi att börja be för bönämnen. Så ni kan börja skicka in redan nu på Vision Sverige, på telefonerna och på era sociala medier. Och vi kan även smsa på 72721. Stämmer bra. Stämmer bra. Ja. Maila in till oss så kommer vi att be för er under kvällen. Och bjud in era vänner som sagt va? Innan vi sätter igång för allvar så ska vi bara ta ett par upplysningar. Det kommer, imorgon är det ju Sveriges nationaldag. Och grattis på förhand får vi säga. Det kommer också vara en samsändning mellan Himlen TV 7 eller TV Himlen 7 imorgon mellan klockan 9 eller sorry mellan klockan 19 och 22. Så det kommer att bli alldeles speciellt med fokus på nationaldagen, så följ gärna med imorgon också. Ta tid och följ med imorgon. Nu ska vi säga också någonting viktigt. Därför att vill man ha väckelse så behövs det medel. Och Vision Sverige här i Göteborg är en frisk kanal som brinner för väckelse och sprider Guds glada budskap både i Sverige men också ut över hela Skandinavien och Norden. Och som ni förstår så behövs det medel. Man behöver glada givare som reflekterar Guds kärlek. Därför att när man, hoppas säga, när man är uppfylld av Jesu kärlek så får man också en önskan av att ge. Och det har kommit in en hel del gåvor i olika belopp. Men ungefär per månad så behöver man ungefär en halv miljon kronor. Och du tänker, wow, det var mycket. Ja, men det kostar att driva tv. Men det börjar alltid med någon som tar ett steg ut i tro, vilket Vision Sverige har gjort. Och som ni ser här på skärmen så är en stor bit kvar till att nå månadens mål. Och därför vill vi bara uppmuntra dig, du som sitter och tittar på, om inte du ska vara med och bidra och hjälpa och dra din del utav Lasse här. Så du ser både nummerna, de olika nummer du kan ge på via Swish och via bankgironummer. Så fråga Gud nu hur du kan vara med och bidra. Och därför att när man ger in i Guds verk så blir man aldrig besviken. Därför att det kommer alltid tillbaka. Mm. Man kan bli månadspartner. Man kan också bli månadspartner. Det är ju fantastiskt att kunna bidra till en svensk kristen tv. Det är helt underbart att kunna så in i det verket. Precis. Så det finns att ge via Autogiro. Det finns och det bästa är att man kan gå in som en fast partner. För då blir det lättare att beräkna produktionen framöver. Så fråga Herren. Men nu ska innan vi sätter igång med första gäst. Och jag ska börja med Björn Stigson. Så ska vi få höra på en alldeles speciell låt nu här. Hej och välkommen återigen. Du tittar nu på Vision Sverige, sitt fredagsprogram Sverige Live. Och just nu sitter jag här med en väldigt spännande gäst, Björn Stigson. Välkommen till vårat studio. Tack så jättemycket. Vad trevligt att du kunde ta vägen hit ikväll. Ja, jättekul att få komma hit.
De flesta kanske känner dig ifrån lite olika rockgrupper och musiken, bland annat Leviticus och XT. Men innan du kom in här i studion, vad hörde vi då? Vad var det för musik vi fick höra och se? Ja, det är från en soloplatta som jag gjorde för ett par år sedan, eller 2016 kom den, och det är min dotter som sjunger där. Ja, vad heter hon? Petra, jag tror. Petra, ja. Så, vi skojar till det här om vi hade Leviticus och Petra, nu fattas bara Jerusalem. Men för de som inte känner dig, Björn, kan du berätta lite kort, vem är Björn Stigson? Vem är Björn Stigson? Ja, jag... vad ska man börja med? Jag är gift med Ann-Louise och bor strax utanför Skövde. Jag har varit gifta i 44 år. Vi har 3 barn, 9 barnbarn. Jag kommer ifrån ett litet ställe kan man säga som heter Kvänum och växte upp där och började spela gitarr när jag var 12 år ungefär tror jag var. Jag hängde med då, Beatlesågen och alltihopa. Och min pappa var musiker, en duktig musiker som gjorde väl att naturligt att jag också spelar och valt det. Så att jag nästan hela mitt liv så har jag hållit på med musik. Det har jag gjort i och för sig och sen har jag haft vissa grejer som jag kanske har gjort annat. Men annars har jag hållit på med musik. Vad var det som, du spelar ju både hoppas jag, piano och syntar och gitarr. Vad var det som gjorde att du fastnade framförallt för gitarren? Jag tror att första jag fick pröva när pappa kom hem med ett dragspel i orden. Okay. Men det var inte mycket. Men det var ju inget som jag kände för precis. Och min pappa var väldigt god. Liksom. Han ville att jag skulle trivas så att det var rätt. Så att efter några år där så bad jag om en gitarr. Och då började man ju att spela. Sen dess, då var 12 år, så har jag spelat i stort sett varje dag. Då. Man började på skivor och ta ut låtar. Och det var mycket instrumentalt och mycket... Shadows och Spotniks och sen kom ju Beatles och det här var som man tog ut. Ja, det var på en Google med kassettspelarens tid. Ja, och så vinylplattan också. Ja. När det var lite för svåra grejer fick man gå ner på 16 varv. Ja, det var tidigare, Björn. Ja, okay. Men det här är en fråga som jag måste fråga alla våra gäster. Det är att hur fick du tag på Jesus? Eller hur fick Jesus tag på dig? Nej, men det var så här tror jag att jag har egentligen alltid trott på Gud. Har jag. Okay. För jag har, även om inte min familj, eller jag var uppvuxen i en kristen familj och med kristna sig, men inte i början så hade jag ändå en tro på Gud. Hade jag. Men, och jag gick söndagsskola, som jag känner som en väldigt stor välsignelse att fått göra. Mm. Jag bodde i ett samhälle där det var en liten missionsförsamling, men annars så var det ju, alla flesta var ju inte kristna, men barnen, vi fick ju gå då i söndagsskolan. Mm. Har du växt upp i ett kristet hem? Nej, mor och far var inte kristna då, nej. Mm. Men, och sen kom ju tonåren, man började spela och jag var ute och spela och man började festa och hela de här bitarna var ju många år och man... jag hade ju tron på Gud, hade jag, fast livet var ju en fest. Jag var ju där på den tiden och man både drack och rökade vissa grejer så att det var ju så på den tiden. Mm. Men sen var det väl i slutet av 70-talet, då bodde vi, alltså 70-talet så bodde jag i Stockholm, jag jobbade i Stockholm med Hagström Musik. Mm. En spännande period där man fick träffa mycket folk och så. Mm. Men sen så fick jag erbjudan att ta över en musikaffär i Skövde då. Så vi flyttade dit 77 då. Och sen så var det min fru egentligen som började gå på tältmöten. Okej. Okay. Ja. Och var hon frälst då på den tidspunkten eller fick hon en längtan att gå själv? Hon hade en längtan alltså. Min fru hade först en längtan och den fanns nog inne i mig också men inte på det sättet. Så hon var den som lockade fram i dig? Hon var den som fick familjen på rätt spår. Ja. Ja. Och som började gå på tältmöten och jag kände så här att nej, det vill ju inte jag vara med om. Jag vill ju inte bli religiös. Det förknippar ju man med något tråkigt och kyrka och det här grejerna. Då. Men hur det var så följde man med och sak efter sak till slut blev det liksom. Jag kände en kollaps. Liksom, nej, jag vill ha Gud, jag vill ha allt ur Jesus. Så 79 så bestämde jag mig för att nej. Och då fick jag en upplevelse då hemma i rummet som gjorde att jag lämnade mitt liv helt åt Jesus. Vad tänkte dina föräldrar då som inte då
som du sa var kristna när det plötsligt fick se höra det att nu har jag tagit emot Jesus. Ja, när man grejen förstår du att det var ju så här att 1970 egentligen före min pappa hade ju orkestrar och var ute och spela jämt och så där, men han fick möta Jesus när han var ute och spela på en dansställe en kväll. Så han blev alltså frälst 1970 redan. Okay. Och sen var det ju så här att när jag hade mina kompisar hemma så skulle jag alltid prata med om Jesus. Och jag bara tänkte, du får sluta. Liksom. Men det var så. Och sen efter det så kom min mamma och min syster blev frälst. Jag tror att det var 1974 eller något i den stilen. Så det var väckelse inom familjens syn, som man säger. Ja, men det var det faktiskt. Ja. Och sen kom ju Ann-Louise och jag, och 79 döpte vi oss också, gjorde vi. Och pappa hade inte döpt sig, men vi fick med honom och det blev ett enormt fest där när vi döptes allihopa. Då. Mm. Du nämnde för mig strax innan vi började programmet att den heliga ande kom över dig, eller att du fick smaken på den heliga ande. Hur gick det till? Nej, det var en kväll. Jag hade lagt mig och skulle sova och sådär, och sen bara, ja, inte vad säger, bara kom över mig som en stark kraft, och jag bara reste mig upp i sängen och började prata i tungor, och sen kunde inte jag sluta. Helt utåt och blå. Ja, så att, och det var så mäktigt alltså, så att det är ju sådana här tillfällen som man aldrig glömmer. Så där blev jag döpt i den heliga ande. Gjorde jag. Bara du själv och Gud? Helt utan ingenting liksom? Hur påverkade det dig, alltså din fortsättning så att säga? Det blir ju en helt annan, om man får, när den heliga ande kommer in, han bor ju i oss, och när han får verka liksom, så får man en helt annan dimension på det kristna livet. Man går ifrån en verklighet till en riktig verklighet på något sätt. Så att det blir väldigt skillnad egentligen. Och även när du ber och sådana saker, tycker jag känner att man får känna, det blir att man, Gud på djupet på något sätt. Det blir en helt ny dimension för dig. Ja, men det blir det, tycker jag. Helt du gick in i en ny nivå, kan man säga. Ja, precis. Absolut. Hur vill du säga att det påverkar? Alltså, hade du startat Leviticus på den tidpunkten? Nej, det var nog strax före jag fick. För att det var nämligen så att 79 då så döpte sig frälst, och jag tror, nu kommer inte jag exakt när detta skedde, men det var inte så jättelångt efter det. Slutet av 79 eller början på 80 kanske. Då hade vi inte startat Leviticus, men vi hade en väldigt god hemgrupp. Vi var några stycken som hade undervisning och träffades varje vecka och bad och läste Bibeln. Han hade en bibellärare. Fick jättemycket mat, fick, och man längtar ju efter de här stunderna liksom, när man träffades. Så jag har otroligt fina minnen ifrån det. Tyvärr så var kanske på den tiden församlingarna lite svårare. Det skulle vara på ett speciellt sätt. Och även om vi kom med i en församling så gjorde vi. Men det var väldigt logiskt och sånt där. Men Gud älskade oss, och vi fick en vision där tillsammans att vi startade ett musikcafé mitt i Jord, som vi bodde. Park, det var ju liksom dansstället i stan. Va? Det kan man ju inte vara, men det kunde vi visst vara, kände vi. Att vi skulle få 10 stycken människor som lämnade sig till Gud första året. Och ja, december då i slutet så döptes den 10:e. Var det då den här hemgruppen som startade det här? Ja, den fick vi tillsammans. Så det var väldigt starkt. Alltså, och så ni gick all in för att vi ska ha 10 stycken frälsta? Ja, precis. Vi kände bara starkt att det är. Och sen hade vi tro för det. Och både frälsta och döpta. Då. Fantastiskt. Ja. Så alla de här 10 blev då både frälsta och döpta? Ja, fantastiskt. Vi ska strax höra på ett nytt inslag. Lite hårdare varianten. Varför valde du just genren? Vad var det som lockade just med rockmusiken? Nej, men jag har ju spelat i alla dessa år, och jag är uppvuxen med en typ av musik. Jag är uppvuxen med Deep Purple till exempel, och jag älskar ju också den här symfoniska Genesis, jag älskar Pink Floyd, en bredd utan det här. Och även mycket blues, det var ju där man började mycket. Och på något sätt så känner jag väl att Gud har låtit man gå igenom och lära sig de här sakerna. Jag har även spelat jazz och klassiskt också, så att på något sätt så har man mixat ihop det där.
Så att det var naturligt då liksom att man använde den musiken som man kände för och tyckte om, helt enkelt. När du säger att du har spelat de olika genrerna på, ja, på provat det, var det först främst på gitarr eller var det på lite olika instrument? Nej, det var gitarr. Alltså, klaviatur, det har ju varit mer på senare tid när jag har fått hörstudio och grejer. Ja. Så gör man, utan det var, då var det egentligen bara gitarr på den tiden. Mm. Men nu ska vi ta en liten paus och få höra på ett klart i kväll, en kväll som detta är. Mm. Med dig i studion så vill vi gärna höra vad du har varit för vara med om. Så vad ska vi få höra som nästa inslag? I Call Your Name. Ja. Kan du, innan vi hör den, kan du berätta lite, vad är det för sång? Det är från min soloskiva som kom 2016. Då. Ja. Det är ju en låt som man handlar om att jag sökte och fann Gud helt enkelt. Mm. I Call Your Name. Mm. Så att det är en ganska enkel, simpel text men ändå som handlar om att ta steget. Man sökte i massa möjliga, det finns ju människor som söker i allt möjligt, i massa olika religioner och massa andra saker. Mm. Men vägen, sanningen och livet är ju Jesus. Mm. Så det handlar om den. Mm. Att jag fann Jesus helt enkelt. Mm. Men då ska vi ta så lyssna på den just nu. Där hörde vi Björn Stigson med sin låt I Call Out Your Name. Innan vi fortsätter att prata med Björn, vilket är väldigt, väldigt trevligt, så vill vi påminna er om att redan nu börja tänka på att skicka in bönämnen. Det är så att från strax efter 9 och framåt, ungefär en timme, så kommer vi att ta en stund och be för de bönämnen som kommer in. Och då finns det ett par olika sätt som du kan skicka in dina bönämnen på. Du kan antingen skicka ett sms på nummer 72721. Alltså 72721, så får vi det direkt in här på en iPad och på en telefon och kan ha det med oss. Eller så kan du också skriva det som en kommentar i tråden här på Facebook. Så vet ni det. Så passa på att ta den möjligheten an så samlas vi till bön lite senare i programmet. Men nu sitter jag här med Björn Stigson. Vilket är väldigt roligt att ha det som gäst. Det som inte folk vet där ute att förra gången vi möttes, du var ute i Nechev i Israels öken. Under en Israels resa, vilket var helt fantastiskt. Och plötsligt nu, 29 år senare, sitter vi här tillsammans i en studio här i Göteborg. Mm. Så det känns både roligt och fantastiskt. Mm. Du startade ju två band. Jag tänkte att vi ska inte släppa musiken riktigt än. Nej. Leviticus och XD. Kan du berätta lite om, kort om hur de kom till och lite varför och ja, om den tiden så att säga. Om vi tar Leviticus först då, för det var ju det första som var, det var ju 1981. Det fanns ett Leviticus förut men de hade lagt ner, hade de gjort, så att vi startade, det var Håkan och Kjell och jag som startade 81 och vi hade ju spelning med en gång hade vi. Okay. Men i allt det här så hade jag ju en vision. Jag hade känt hur Gud hade kallat till att göra de här bitarna. Och när jag döpte mig så fick jag också ett budskap som var väldigt starkt som gjorde. Så att det var inte det att nu ska vi spela rock ut och spela och säga. Utan det fanns en ledning från Gud i det hela. Att det blev som det blev. Och vi hade ju då, vi var tre men vi hade också människor runt omkring oss. En fem killar som också alla älskade Jesus och vi hade ju bibelstudier varje vecka och så att det var liksom det var inte bara ut och spela rock'n'roll inte alls utan det fanns en andlig grund. Det fanns en grund i det hela. Och det visade ju sig sen att vi gjorde ju våran första platta 82 redan ja, gjorde vi. Mm. Det var en maxi EP och då sjöng vi på svenska gjorde vi hela tiden. Och sen gjorde vi då det första albumet I Shall Conquer, eller Jag ska segra heter den när den kom i 84. Och då visade det sig att den hamnade ju i något ex i USA och de tände ju till på alla fyra så att här måste vi ge ut här. Så, där, så att vi fick gå in i studien igen och göra engelska texter till dem. Sen var vi i Greenbelt 84 och spelade och då hade vi kul. Det var, första året var där fick vi spela i ett jättestort sånt där tält för flera tusen då, så att
Vi spelade där, men vi hade våra skivvän med som var ju på svenska. Ja, hur gick det här ihop? Men det var liksom som, jag vet inte, det var dundersuccé. Alltså, jag har aldrig varit med om något liknande faktiskt. Och alla de svenska skivorna jag hade, de gick ju som smör på med en gång. Så, det fanns ett sug till trots för att texterna fanns på svenska. Så ja, ville folk ha, var någonting med musiken? Ja, det var musiken alltså. Och jag tror ju, alltså jag är ju... tror ju och har sett bevis i både i andras liv och mitt liv att musiken talar för sig själv, påverkar människor. Det finns en andlig dimension i musik som gör att människor dras till Gud. Mm. Precis som den onde använder också musik på fel sätt då, va? Mm. Så finns det en den här andliga dimensionen. Jag vet ju, det finns ju många, vi har ju många skivor. Jag har tänkt på Jerusalems skivor, helt fantastiska. Krigsman och de här alltså. Det var så mycket Gud då. Mm. Och jag tror att när Gud får liksom centrum, då blir det starkt och människor blir på det. Verkligen. Mm, mm, mm. Vi har en sån här riktig historia, men det är en sanning om en kille i Brasilien. Vi spelade på Guldbarnan-festivalen för några år sedan med Leviticus, gjorde en sån här återskap. Efteråt kom det fram en man och sa att för 30 år sedan så bodde jag i Brasilien och var sån här pojke som gick på gatorna. Mm. Och då fick jag höra en kassett som en missionspar hade gett mig. Och den var Jag ska segra med Leviticus på svenska. Alltså. Och han hade fastnat då för den här psalm 23 som jag har med på. Och hade liksom upplevt, han visste ju inte något om Gud, men han har upplevt något starkt. Så sen han ville lära sig svenska och gjorde, och sen blev han ju frälst och blev fri från detta. Stod han här och i slutet av konserten när vi gjorde den så sa vi att vi skulle spela den på svenska. Det här avslutande, egentligen spelade vi ju inte på svenska utan på engelska. Och det var ju direkt till honom när han stod och grät. Då. Ja. Och då kan man se att hur mäktigt alltså. Och man blir ju väldigt ödmjuk liksom att få vara med om sånt också. Hur de här tonerna och där kunde påmärka och budskapet komma fram. Mm. Att han blev frälst. Nu hade han ju familj och alltihopa. Jag har min egen bakgrund från musik. Men jag måste ju bara fråga dig som musiker. Vad är det största antalet ni, antingen i Leviticus eller XT, har spelat för? Ja, det är nog Leviticus på Greenbelt tror jag, på stora scener. Jag vet inte vad det kan vara, 20-30 000 måste det ha varit i alla fall. Det måste vara kanske minne för livet. Mer. Ja. Ja. Jag gjorde i XT också, gjorde i Holland flev och det var väl ja, något, kanske inte riktigt lika mycket. Nu har vi sagt lite grann om Leviticus. Du får ge oss en introduktion till XT. Ja, det var ju så att man kände... Om man avslutar Leviticus så allting har väl en början och ett slut egentligen. Och jag hade en längtan, både jag och min fru, vi hade en längtan att få mer utav Gud, alltså mer Guds ord. Så vi började bibelskola och la ju Leviticus på... Vi gjorde sista turnén då, 90, då var vi i USA och vi startade i Los Angeles och slutade i Fort Lauderdale. Då var ute i 6 veckor tror jag. Där bara la ner alltihopa, kände att nu... Nu är det Herren som gäller liksom. På den vägen var det då helt enkelt och sen gick vi i bibelskola och kvar. Men sen på 92 var det så var det en kille som heter Sonny Larsson. Jag gjorde en soloskiva 87 som han är en jätteduktig sångare och han var med. Han och P.O. och Pettersson var med och sjöng på den skivan. Mm. Så vi träffades då. Mm. Och då började vi då med XT startade där från ingenting, vi började träna och ja, vi fick ju skivkontrakt ganska snabbt så att vi gjorde 3 plattor där. Vem var det ni fick skivkontrakt med? Viva Records var det och okay. Sen fick vi ett profant kontrakt med Zero, vad heter det, ett japanskt bolag i alla fall. Okay. Där många av de här artisterna som vi verkligen gillar låg också så att. Och det var kul när Japan tände på dem här för att de hade ju ingen aning om någonting. De hade bara fått den här första skivan och tände på jättemycket så de skickade förskott och allting. Sen var det igång där så att de första skivorna släppte vi där borta då. Ja. Men upplevs det här med XT som ett ny renässans, ett nytt kapitel i livet?
Ja, jag tror det. Man hade, det kändes väldigt, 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 väldigt gott alltså, och att göra detta. Och vi har ju, jag vet ju att det finns på nätet, 92 när vi gjorde den här Flevofestivalen och sånt där. Mm. Jag tror vi var väldigt fokuserade på, och Jesus-centrerade var vi. Mm. I alla texter, raka texter, i de första plattorna speciellt. Mm. Så att det var en spännande tid. Och sen 95-96 då kände vi att vi ville ha det på is, för att vi kände att det, vi kom inte längre än det var färdigt med den grejen. Okej. Okay. Ja. Vilka slags återkopplingar har ni fått ifrån publik? Både genom Leviticus och genom XT? Man får ju det fortfarande faktiskt. Okay. Dels när man är ute och spelar och turnerar så pratar man med människor. Och ibland får man be för människor. Och jag personligen får ju fortfarande på Messenger och sånt där via Facebook och så här. Folk kontaktar dels vad det betyder då. Det förde mig till Gud. Eller. En kille skrev från en stad i Sverige här att för om det var 30 år sedan han kom till Ovan skrev så frågade du mig om jag ville bli frälst. Men jag var inte mogen då. Men nu var han mogen då. Så man kan se hur lång tid efteråt det kan bli då, att de vill. Mm. Man ser det att musiken lever fortfarande och texterna brinner än liksom. Ja, tror jag. Absolut. Mm. Det är ju en del i evangelisationen och musiken. Jag säger, musiken i den kristna är ju så bred och stor egentligen. Mm, mm, mm. Om man ser på när de olika plattorna eller skivorna har kommit ut. Mm. Så ser både när det gäller Leviticus och när det gäller XT så ser man att det finns en paus mot slutet av 90-talet. Mm. Till nästa skiva kom 2016. Ja. Kan du berätta lite för oss, vad gjorde Björn i de här lite stillare tiden? Mellanperioden, ja. Ja, mellan 95 och 2005 kan man säga, då jobbade jag tillsammans med en kille som heter Andreas Riksland. Vi producerade en massa popmusik, ingen kristen musik, utan ja, vi gjorde någon med karisma, gjorde, men annars så var det bara Eurodance, det var Rednecks, det var 18s, det var Fame och alla de här. Och vi jobbade med Fame Factory som var en tv-serie på TV3 under ungefär 10 år. Mm. Jättekul år och spännande år. Man lärde sig väldigt, väldigt mycket. 18 som jag jobbar med så det går ju väldigt mycket. Sen kanske man fick åka upp till Stockholm och spela en sång och så satt vi i studion och gjorde alla bakgrunder, alla arrangemang och allt sånt där. Det var en spännande tid. Mm. Men det var ju väldigt produktivt. Alltså jag brukar säga att vi jobbade verkligen 8 dagar i veckan. Vi gjorde. Okay. Så egentligen våra fruar fick nog mycket stryk på den tiden egentligen. Inte alldeles så klar det. Jag jobbade 8 dagar på en vecka. Ja, men det blev så att vi jobbade. Vi började 8 på morgonen och så körde vi till långt sent på kvällarna. Mm. Och även på lördag, men på kväll, fredag och lördag kväll, de fick vara heliga. Det, och vi fick ju jättemycket framgångar där på listor, försäljningslistor, både på album och singellistan och sånt. Mm. Men allting har också börjat sluta. Det kändes en beslut bara så otroligt trött på. Mm. För det var en musikfabrik. Ja. Men jag ville spela musik för den inre känslan egentligen. Mm. Så att vi la ner det där och jag tröttnade själv på och ville göra något annat. Så att då, och jag var faktiskt, hade några år som jag var så trött på musik och så. Men då, är det möjligt? Ja, men det var varit så, för att det var ju liksom, det kändes ju som korvstoppning det andra. Mm. Men jag är jätteglad för hela tiden, för det var väldigt kul. Men så att jag fick erbjudande att vara butikschef för Erikshjälpen här i Skövde och hoppa på det. Jag tyckte det var kanonkul. Det var ju liksom att jobba med goda grejer, pengar som gick till sådana som inte hade. Och folk i samhället då som inte fick några jobb kunde komma hit och jobba. Och var var det någonstans? I Skövde var det. I Skövde, ja. Mm. Okay. Men sen efter några år så börjar ju musiken komma tillbaka igen då. Mm. Och just det ska vi komma tillbaka till. För
Nu kommer ett tredje kapitel, alltså XT på nytt igen kan man väl säga. Ja, precis. Och då går vi in i det lite mer tyngre slaget. Ja, ja. Och vi ska faktiskt få se på en liten smakbit. Kanske du vill introducera vad vi ska nu få höra? Det låt som heter I Will Follow You, den är ju också väldigt fokuserad. Alltså vi XT med våra texter är ju fokus Jesus och göra Jesus känd och vi vill följa Jesus, va? Så att vi har inte några kompromisser eller någonting, utan de är väldigt raka texterna. Och det handlar just om att vi vill följa Jesus av våra hjärtan. Så enkelt som det. Så enkelt är det. Ja, men då tar vi och lyssnar på det. Till programmet. Nu hörde vi precis XT. Återigen så vill jag påminna dig att om mot slutet av programmet, en liten stund efter 9, så kommer vi att be för olika bönämnen som kommer in här sporadiskt. Så jag vill uppmuntra dig, du som tittar på, och passa på att använda den här möjligheten. Skicka in ditt bönämne, så tar jag och min fru, som du får se lite senare, och be för just dig och ditt behov. Du kan skicka in det som ett sms på nummer 72721. Och så kan du också skriva det som en kommentar i bön eller i kommentarfältet på Facebook som du ser. Men nu sitter jag här med Björn och vi ska fortsätta vårt samtal. Vi fick precis höra XT. Och det här var ifrån 2017. Så det fanns ett tomrum mellan slutet av 90-talet. Ja, och plötsligt fram till vad gjorde att ni liksom kände nej, nu är det dags igen. Nu är det en ny tid, en ny era. Och vi börjar igen. Vad liksom faktorn som gjorde det? Ja, men det var lite så här tror jag. Jag pratade med det skivbolaget vi Leif Cedar från Talking Music. Vi hade gjort den här soloplattan. Frågade om jag inte kunde plocka ihop en samlingsskiva med XT:s låtar. Jo, det tyckte han. Men hade vi inte några outgivna? Jag kanske har ett par faktiskt. Jag kollar här. Och så på den vägen var det. Sen kom Sonny ner till mig och jag menar, vi bara kände det här. Wow, när vi nu kommer låtar och vi kör vidare. Vi gör en helt ny platta istället med nytt material. Och vi hade ett par gamla låtar som är med på den och gjorde lite nytt material. Så det ena gav det andra på något sätt. Det kändes jätterätt att göra det. Så det kändes rätt i tiden? Ja, när jag gjorde det tycker jag absolut. Upplevde du också att det blev en ny växel? Det var inte så att man fortsatte där man slutade på 90-talet, men nu var det en helt ny sak. Ja, det kändes som nytt. Det var nya kläder på något sätt. Det var bra uttryck, nya kläder. Nej, så det var jättegott. Upplevde, var det svårt att få tag på, var det samma bandsättning eller var det nya medlemmar? Nej, det har ju varit så att XT och egentligen, det är ju Sonny och jag som har varit bandet och vi har haft lite olika musiker med oss på olika. Men här kände vi då liksom, och vi bad ju över människor och sådär, vi ville ha och sådär. Och det blev de gubbarna, det var jättekul. Peter ringde liksom och jag pratade med Sonny. Men vi kollade med hur han upplever den biten och han, ja, det var ju helt rätt då. Och det blir ju helt rätt och det blir jättebra. Så Innan vi möttes nu ikväll så pratade vi ju en liten stund också på telefon. Och du nämnde för mig att ni började resa till Laos. Ja. Varför just Laos utav alla länder i hela världen? Ja, det kan man fråga, det har jag undrat också. Nej, det var väl så att kontakterna är via Peter, för Peter har ju varit ute i många år med Rune och rest och så. Då pratar vi om Rune Edvardsen från Kvinnestall i Norge. Sen var det väl en finns ju också Arken Pingstförsamling som jobbar i Laos med hem för dövstumma. Men sen var det en man där, Sonny Blay heter han, som upplevde från Gud att han skulle ordna en kristen festival i deras huvudstad då. Nu är ju Laos sådär att du kan ju bli skjuten om du, nu har jag blivit lite annorlunda med, om du sa att du var kristen och det var ju livsfarligt alltså, pastorer har ju, den ligger ju med på Open Doors, jag vet inte om den ligger på 15-16 plats eller något sånt där. Men han gick upp till polischefen och sa att ni får skjuta mig, det är helt okej, sa han, men jag upplever detta, att vi ska göra detta.
Men Gud var ju och gjorde ett under det, så att han fick alltså tillstånd att göra i 5 års tid en kristen festival. Mm. Fast det skulle vara internationella band och det måste vara lite vanliga band också. Då har han hört om XT? Nej, det var väl så att Peter tror jag som hade pratat. Och, sen vet jag inte om man har hört på Facebook eller på sig, men YouTube och sådär. Men det var mest kontakter där, och första året så var vi ju över själva där då. Vi har varit där 2 år då. Alltså om du säger själva, är det bandet eller ja. Du och din fru? Eller? Nej, XT-bandet var. Ja, plus att det är ett annat team som jobbar också med olika bitar. Det är med mission. Och det slog väl ut, gjorde det. Det här är vad jag har hört berättas för mig då. Att när vi hade en konsert då på, vi spelade varje dag i 3 dagar, liksom en halvtimme ungefär. Och en av de här konserten så var det en minister, en högt uppsatt. Och sen när han skulle gå dit och kolla så att han kunde stänga ner alltihopa, han ville inte vara med detta. Och sen när han hade hört färdigt konserten då som vi hade, så hade han ändrat sig så att han ville vara med och hjälpa till istället. Så det började öppna upp sig mer och mer. Han hade blivit mjukare kan man säga. Ja, han blivit mjukare och förstod att Jesus betydde mycket då. Liksom. Han blev ju träffad. Det var inte bara ord och musik, men han kunde se det, att det här var på något sätt äkta. Sen, alltså vi fick ju inte predika där. Nej. Men vi fick ju ha raka texter, och vi har ju en text som heter Standing for Jesus Christ till exempel. Ja. Det var ju liksom bara rakt ut. Och så det hände lite så här under då, med människor som blev rörda, någon blev helad och sådär. Så att och någon som var, hade någon hallick efter sig blev fri från det. Och det lite såna här grejer hände. Va? Man har mod när man går till lokala regeringen och så säger att ni får gärna skjuta mig. Men jag vill starta musikfestival. Ja, han var så säker på att Gud har lagt ner detta, så att det var ju modigt verkligen att göra, och göra det sen då. Jag tänker på Ester i Bibeln. En parallell. Precis. Då hade han verkligen hört ifrån Gud. Ja. Det var ju liksom inga tvivel eller något. Utan. Mm. Sen, när var det ni var där första gången? 2018 första gången, ja. Mm. Och så har vi varit där 2019. Det var intressant. Alltså, vi fick ju också åka ut. Vi hade med oss då målarböcker och lite såna här saker. För vi fick åka ut första år till exempel till en skola norrut. Och där var inga vägar. Och människor bodde i plåtskjul. Så när vi kom fram till en skola i alla fall. Och fick vi dela ut då det här, och så sjöng vi lite grann för dem och så där. Det är bara den starkaste upplevelsen jag har haft i mitt liv faktiskt. Mm. Vad var det just med den storyn som tog tag i dig? Dessa små barn som blev så lyckliga över det här lilla. Och man ser hur hade de ett i skolsalen och sånt där. Alltså det kan man inte ens drömma om. Va? Mm. Men hur tacksamma de var. Lite glada de blev alltså. Lite annorlunda jämfört med Sverige. Ja, och det upplevde jag också året efteråt. Det var ju på en annan skola, då var det något högstadium mer. Mm. Och de var ju väldigt trevliga, och då spelade de lite teater för oss lite grejer, och de var ju lite äldre. Men utav alla dessa elever, vi kom ju och vi hade mat och sånt med oss att vi delade ut dem. Men alltså de var så glada de här barnen när vi kom, alltså den glädjen. Mm. Tänkte jag på Sverige och Sveriges ungdomar. Mm. Tänk om vi kunde få den glädjen. Mm. För idag har vi ju väldigt mycket barn som verkligen mår dåligt. Alltså. Mm. Vi har ett stort ansvar där som troende att dela med oss. Har du en tanke bakom hur man skulle kunna lyckas med det i Sverige? Ja, jag tror att engagera sig ännu mer i, alltså det här är ju tufft jobb och krävs mycket arbete, men engagera sig mer i deras liv och få dem erbjudna. Jag tycker att Sebastian gör ju jättebra som åker på fängelse, och hela den här biten är helt fantastiskt. Du pratar om Sebastian Staxet. Ja, och att han tar hand om människor. Jag tror att vi behöver så att de får uppleva att livet inte är mörkt, utan att det finns Jesus som är vårt ljus. Va? Mm, mm.
som kan förändra. Han har förändrat mig, han har förändrat dig. Mm. Och han kan förändra vem som helst. Göra människor fria. Amen. Ifrån deras destruktiva tankar. Och många håller på med drog. Många håller på med alkohol. Det har du en sida. Sen har du andra sidan handlar om de som är helt fasta i den här grejer. Och prylar och hela den biten. Och pengar och alltihopa. Det. Men ingen av dem är egentligen lyckliga. Va? Mm. Är det inte? Vi alla behöver Jesus. Va? Vi alla behöver Jesus. Ja, definitivt. Det känner jag liksom utan honom. Alltså, så är, jag tycker att det är så underbart att kunna vakna på morgonen och tacka. God morgon, helige ande. God morgon, Jesus. God morgon, min far. Det känns så skönt alltså, för att man vet, och det vet vi, att vi är ju älskade av en Gud som har skapat allt. Han har skapat dig och mig. Han har skapat allting. Han har skapat det fina i naturen och allt. Mm. Speciellt nu på våren och nu på sommaren när allt späcker ut. Ja, så hör man den koltrasten. Ja, det är helt otroligt. Jag tänkte så enkelt, man kan bli lycklig över det. Och sånt. Ja, men det finns ju väldigt mycket i livet här som är... Ja, jag känner och jag känner för att jobba ännu mer med de här bitarna. Ja, det finns mycket att vara tacksam över. Det här och att du kan vara med och påverka någon människa till något bättre. Alltså det finns inget bättre. Ja. Nu har vi pratat en hel del om musik. Mm. Mm. Du har startat två band. Du har egentligen inte hållit på så mycket, men så väldigt mycket annat kan man säga. Nej. Hur tänker du framåt? Vad är det du går och bär på? Vad är det du brinner för? Både när det gäller musik, men generellt för dig som kristen? Ja, först och främst så känner jag väl en nöd för det vi pratar om nu. Speciellt ungdomar, men människor överhuvudtaget som mår dåligt, som inte behöver må dåligt. Jag känner ett ansvar och försöka ta tid med mina grannar, ta tid med människor och hjälpa dem och hitta vägen helt enkelt. Be att Guds ande får vara med. Mm. Och är han med oss så leder han oss. Man kan ju bara be i morgon att helige ande, låt mig träffa någon och så få vittna. Mm. Så jag vet ju att det ofta fungerar ju det väldigt bra. Va? Mm. Så att när det gäller musiken så alltså jag det här är ju rätt fantastiskt egentligen, för att jag satt på ett möte i 90 år någonting, och då kom det så här, när Gud bara månet säger någonting, du vet, det kan vara stilla. Mm. Det var det här att skulle få en studio med allt utrustning, med ett hus att bo i och få känna Gud i hela världen, och tänkte att det måste vara något jag hittar på själv. Liksom, det låter inte. Vi hade ju inte någonting då. Liksom. Mm. Men idag så är ju detta verklighet. Då. Men jag sitter ju här och vi är många som kan göra det. Liksom. Vi har ju nätet. Så att, har du en låt, har en låt eller något jag vill, så kan jag lägga ut det på nätet. Då når ju hela världen. Precis. Vi är ju där nu. Va? Den största scenen som finns. Mm. Tänk så enkelt det kan vara idag jämfört med... Tidigare. Ja, det är helt otroligt alltså, så att jag tycker vi har, jag skulle vilja uppmana kristenfolk, jag vet ju att det är många som tänder och eller vill jobba för Gud alltså, men det finns så mycket vi kan göra för våra medmänniskor, och både här och långt bort. Mm. Vad tänker du, vi ska strax gå in i avslutning, men vad tänker du om det här med apropå teknologi? Så står det också i Bibeln att hela världen ska få höra budskap om Jesus Kristus. Mm. Och sen ska änden eller slutet komma. Mm. Och nu genom teknologi så kan vi plötsligt nå hela världen. Mm. Mm. Kan vi, betyder det att vi kan vara närmare slutet? Ja, det tror jag. Jag tror så här att jag tror att det finns en tid kvar. Men att det vi alltid pratat om att det ska vara slutet. Men idag står vi otroligt nära med tekniken, och man kan se de här profeterna som ska bli dödade, och du kan nå människor på ett annat sätt. Mm. Du har det här med vilddjursmärke och kontantfritt samhälle, alla de här bitarna. Mm. Så att jag tror att vi, inte för att skramma, men jag tror att vi är väldigt nära. Jag tror att det finns en tid kvar, självklart, men för att det ska ju predikas för alla folkslag, alla också, det är vi inte riktigt framme än kanske. Mm. Men nu vet ju inte vi, du och jag sitter i en tv-studio. Vi vet aldrig vem som tittar på och vad de sitter och tittar på. Tiden kan vara kort. Ingen vet tiden eller stunden när Jesus kommer tillbaka. Inte honom själv heller.
Det kan vara dina grannar som tittar på. Ja. Vad vill du säga till dina grannar, dina vänner och alla de som tittar på? Som är det avslutningsord. Ja, jag skulle vilja börja med som står i Bibeln att det är ganska enkelt. Det här står det att smaka och känna att Herren är god. Mm. Jag skulle vilja dela med mig utav, för jag är övertygad att det är många människor. Jag vet att du sitter där ute också som har länge tänkt på den här Gud, om han finns eller inte, och sökt. Jag skulle vilja ett steg till att pröva Gud, pröva Jesus, smaka och känna att han är god. För att han har ett liv för dig och mig. Jag har fått uppleva det, och vi är så många som har fått uppleva det, hur en förvandling kan bli när man får möta Gud. Då är det inte det här som man säger, att nej, jag kan inte umgås, jag kan inte göra det. Och det handlar inte om det, utan det handlar om din relation med Gud, din relation med Jesus. Att den får vara öppen och låt Gud göra förändringar. Du behöver inte alls på något sätt göra om dig eller något, klippa håret eller vad du är. Det handlar ju inte alls om sådana grejer, utan var med precis som du är. Men sök Gud så länge han finns och finnas. Gå gärna till en församling eller någon kristen vän som du känner. Eller titta på TV eller läs ordet som är det mäktigaste, Guds ord. Och inte börja i Gamla testamentet, utan börja i Johannes, där det handlar om Jesus. För Jesus är vägen, sanningen och livet. Och där, jag måste ha Jesus. Jag vet att du måste ha det också. Det står också i Jakobsbrevet, när vi drar oss närmare Gud, så drar Gud sig närmare oss. Precis. Underbart, Jan. Underbart. Ja. Jag måste säga det, Björn, att jag upplever det väldigt härligt att ha det här. Jag upplever en helig ande just nu faktiskt, mitt i den här studien. Jag tänker bara vid att börja prata om Jesus så är det som han liksom, han är här. Ja, ja, precis. Jag upplever också en väldig tacksamhet för att vara här och upplever samma sak, att Guds ande är här. Mm. Och vi är två som kan vittna om detsamma. Precis. Ja. Björn Stigson, tusen hjärtligt tack för att du tog dig tid att komma hit. Tack så jättemycket. Vi ska faktiskt avsluta med en sång ifrån en av Björns sina grupper, Leviticus. En låt ifrån som heter Saved och som heter 17 år gammal, kan man väl säga. Men så lever en både i textform och i stark musik. Den är ifrån 2003 och med detta så kommer vi avsluta vår stund här med Björn. Jag hoppas du som har lyssnat på har fått någonting ifrån Gud. Det var i alla fall vår hjärtliga intention. Och återigen vill vi påminna dig om att skicka in bönämnen 72 72 1 på ett sms. Men nu ska vi sluta med Leviticus och låten Saved. Så kommer vi strax med en ny gäst. Tack för idag, Björn. Tack så jättemycket. Tack. Välkomna tillbaka. Vi har bytt programledare, vi har bytt gäst. Helene Nordberg heter jag. Jag har med mig Rebecca Sandving här. Fortsätt att skicka in bönämnen. Vi kommer be för er klockan 9. Så ska vi stå med er i det som ni vill ha förbön för. Men jättevälkommen hit, Rebecca. Tack. Vi har ju pratat lite grann nu innan. Ja. Jag har inga frågor, utan vi tänkte vi kör detta helt spontant. Ja, det gillar jag. Eller hur? Så vi tänkte att vi ska prata lite om vem du är. Först och främst, du är ju Ulf Kristianssons dotter. Ja. De flesta i Sverige vet nog vem han är, och Jerusalem och så här. Men du har ju en helt unik story av just förlåtelse och försoning. Ja. Och det är det vi tänker att vi ska prata om idag. Men alltså, jag är ju ganska nyfiken då på hur du växte upp. Hur var det att växa upp i familjen Kristiansson med 5 barn är ni? Pappa reste mycket. Ja. Ni bodde i kollektiv. Alltså, hur var detta? Jag tycker att det var positivt. Kanske inte riktigt, jag vet inte om alla delar det. Men jag tycker det, för att jag gillar när det är liv och rörelse. Och har väl... Han nog fortsätter att ha det. För vi åker runt med, jag och min man, vi har ett företag med hoppborg och sockervadd och popcorn. Aha. Så det resulterar nog i sådana saker. Så att vi liksom är lite cirkusaktiga som åker runt. Ja, men jag tycker det är kul. Jag älskar det.
Och jag tyckte väl att det var en fördel, speciellt kollektivet då, som du tog upp. För där fick man ju alltid, det var alltid någon, jag hade ju faktiskt en liten hemlig crush då. Okay. På Peter Karlsson. Oj, oj, oj. Kommer jag var, det fram? Nu kommer det fram. När jag var 6 år. Mm. Så jag satt ju i timmar och kollade på honom när han plinkade på sin bas. Oh. Så det var ju fantastiskt. Och så tog han ut mig ibland på såna här, vi gick ut promenader med hans hund, kommer jag ihåg. Okay. Och det var ju liksom fantastiskt. Mm. Men problemet blev när han träffade en fru. Hans, ja, precis. Så då blev jag jätteledsen och då sa han att jag kan ha 2 tjejer. Ja, vad gulligt. Så det var väldigt fint. Nej, men det, ja, men det har varit roligt. Ja. Har det varit 5 barn. Nu är det ju väldigt spritt mellan mina syskon. Så, så Victoria bodde ju inte, min äldsta syster då, bodde inte hemma när den yngsta. Nej. Så vi var egentligen aldrig 5. Okej. Utan det blev mer, jag har liksom varit yngst i en treklan. Just och sen det. Har jag varit äldst i en treklan. Just det. Så det har liksom nästan blivit lite så. Ah. Men såklart att det är, jag tycker om när det är stort och mycket släkten. Och... Just det. Ja. Men hur var det? Pappa var borta mycket? Han, var han tog med mig ibland. Ah. Jag fick åka med. Han turades om. Så det var väldigt kul. Just på Jerusalemtiden var ju jättekul såklart. Mm. Och man fick massa gratis drickor och ja, just det. Det är inte bortskämt så. Ja, jag är kristens dotter. Ja, just det. Ja. Nej, men så det var väl, det blev mer tuffare faktiskt när jag blev äldre. Ja. Om jag ska vara ärlig, för då blev det lite jobbigt. Speciellt när pojkar och killar så där kanske inte ville, alltså det var ingen liksom riktigt rena motiv till varför de var kära i mig. Nej. Utan man fick reda på att det var för att träffa pappa. Okay. Det blev ju sådär halvkul, så då blev jag ju ganska trött. Det var faktiskt mycket av det som gjorde att jag bara... Alltså inte just att med pappa då, att de trodde att det var pappa. Men att just det att man kände att det blev liksom lite konstigt allt. Just det. Men för du är uppvuxen i ett kristet hem. Ja. Med en helig ande och det var eld och det var det radikala. Ja. Men du valde ändå att inte följa i de spåren. Ja. Men hur blev det du frälst? Jag valde ju då för att jag kände att... Ja, vi struntade i det. Varför jag... Precis. Utan hur jag blev frälst. Ja, fast det har ju med det att göra också då. För jag vet att det blev liksom lite då. För vi tillhörde ju ett sammanhang... Där det blev lite svårt för jag förstod inte riktigt, för jag försökte göra rätt hela tiden. Ja. Och det blev väldigt svårt, för om man känner mig så har jag väldigt svårt för att göra rätt. Okay. För det blir liksom så mycket, jag är som en, du vet man säger liksom kanske inte helt rätt. Du vet, det ska vara korrekt. Ja. Oj vad det är svårt. Mm. Så det blev kämpigt för dig det i det här kämpigt. Sammanhanget? Det blev jättekämpigt. För jag kände att, och jag då älskar ju klä mig. Alltså jag gillar att uttrycka mig. Mm. Det här är faktiskt en grej som jag kom på. För jag har tänkt så här, ja, är det bara för att jag vill synas? Mm. För det kan man ju tro. Mm. Men det är inte det. Utan det är i mig, för han har gjort mig så här. Jag blir liksom glad varje gång. Jag ser i spegeln. Underbart. Ja. Och så har jag min labil som är en bubbla med vita prickar på. Och jag blir så glad så att jag... Du vet, jag bara, tack Jesus. Tack Jesus. Underbart. Så att, nej. Så det är liksom vem jag är. Och jag kände väl att jag försökte väl vara en duktig kristen. Mm. Men jag var värdelös på det. Mm. Faktiskt. Mm. Så då täckte jag för mig och sa att jag kan inte vara en duktig kristen. Så då tänkte jag att då kommer jag ändå komma till helvetet, så då kan jag lika gärna få roligt under tiden. Det var på riktigt så jag tänkte. Okay. Så då körde jag och tänkte att... Och de... Det var ju inte bara att det var misär och att det var fruktansvärt och livet var hemskt. Det var faktiskt ganska kul på fester också. Mm. Om man ska vara ärlig, för vi kan ju mörklägga det också, att det är hemskt. Just det. Och det är så tragiskt och det är så... Men det finns ju den sidan, det blir ju den, för det blir destruktivt. Mm. Men man hade ju kul också. Mm. Men sen då. Nu kör jag. Ja, kör. Okej. Okay. Kör. Okay. Nej, men då så blev det ju det då att... jag
åkte till ner till Italien på en vi skulle åka och åka skidor. Du och kompisar, jag och en kompis, en tjejkompis. Så kom vi ner dit första kvällen, så var det två killar som drogade mig och min kompis. Och då var det faktiskt inte så att jag var full och bara vårdslöst, utan jag hade en öl och en pizza och drack halva den ölen och sen bara kände jag att nu hände något skumt med mig här. Jag vet inte vad det är, och Anna, då min kompis, blev också, var helt, det, vad är, gör vi, du vet, vi bara, vad gör vi? Så blev det så att de våldtog mig, helt enkelt. Jag, då, vi hoppade, jag vet inte, hela den, ja, det är ganska lång story på hela den biten också. Men det blev i alla fall att de började jaga oss. Och jag sa till Anna, spring, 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 spring. Och så, men då haffade de mig då. Så de hittade, hon hittade mig sen, hon kvicknade till, för hon kom upp på hotellrummet och så var jag borta. Hon bara, var i Bäcka. Då låg jag i en källargång där. Kära dem. Ja. Så det var ju fruktansvärt. Verkligen. Of course. Så utav det, varför jag berättar detta är för att utav det då började det ju väldigt mycket destruktivt såklart i mitt liv. Och jag ville ju inte leva. Utan det blev väldigt, det var väldigt mörkt, väldigt jobbigt. Jag gick på psykologer och jag kommer ihåg varje gång där, när jag kom därifrån så tänkte jag, alltså jag vill ju bara ta livet av mig när jag pratar med de här psykologerna. Det här är ju värdelöst. Hjälp liksom. Det var jättejobbigt. Och det var jättetungt för mina föräldrar också såklart. Ja, det är klart. Så det var en tuff period i våran familj. Men jag hade faktiskt, jag gjorde 8 försök. Då jag på riktigt, då var det inte bara så att jag försökte ropa på hjälp. Som man kan göra ibland. Gjorde du suicidförsök eller? Försökte ta livet av mig. Ja, ja. Så jag gjorde sån här sak som, en grej var att jag hoppade i en älv här nere i Göteborg. Precis vid Golden Days, kom jag ihåg. Då var jag helt själv och sprang in i floden, det var is liksom. Så tänkte jag, nu då? Liksom. Och då sitter det en kille i Golden Days och festar och råkar se mig. Och ser, där springer en tjej rakt in. Och han springer ut och hoppar i och räddar mig. Wow. Så det är sån här, ja. Och jag hade en annan incident var när jag försökte ta, för jag fick ju antidepressiva medel och så då. Ja. Så jag tog och sumptabletter, så jag tog massa tabletter. Och då vaknade en killkompis till mig, inte kristen, ingenting. Vaknade mitt i natten 3 och bara, jag måste ringa Rebecka. Och ringer mig och hör att jag sluddrar. Så han ringer ambulansen, så de bryter sig in i min lägenhet då. Så det är såna här riktigt häftiga verkligen saker. Verkligen, Gud hade verkligen hand. Ja! Och jag tänker att det är också föräldrarnas böner. Ja, alltså mamma och pappa såklart. Bad ju säkert för det jättemycket. Och farmor, ja. Min älskade farmor, ja, just Mona. Det. Hon bad. Ja. Ja, så det är häftigt. Och det är ju ett bönesvar att du sitter här idag. Det är häftigt. Och det var, vad var det jag tänkte på där? Jo, nej, nu tappade jag. Vänta, vi kommer till det då. Men ja, så det var... Nej, jag tappade det här nu. Det var någon viktig grej. Det kommer. Ja. Nej, så att det var ju den... Jo, det var den incidenten jag hade där då. Och ja, nu kommer det. Nu kommer det. Och då så blev det ju så då att min kära far då kände att han var på väg på flygplan till USA och sitter och elegande säger till honom, du måste skriva ett brev till Becka och ta på dig allt och säga förlåt. Så han gjorde det och jag hade ju stängt min dörr till Gud. För jag tänkte, Gud kan ju inte vara god liksom. Och jag fick det här brevet i den här lägenheten som jag bodde i då. Jag glömmer aldrig det. Jag låg i sängen och så öppnade jag och tänkte, okej. Och jag grät. Och jag bara tittade upp så här. Du kanske finns. Just det. Det kommer jag ihåg. Och efter det så sitter jag och nu berättar jag lite så här, för de här är så häftiga. Det är såna här punkter i mitt liv där det verkligen har varit coolt. Och då har jag ju redan blivit våldtagen och allt detta. Och då sitter jag
igen, återigen, fast i Göteborg med en killkompis. Och vi dricker en öl och käkar pizza. Så sitter vi där och snackar och så tror jag att han säger, för det var fysisk röst alltså. Gå efter den tjejen, Becka. Och jag bara, varför ska jag gå efter den tjejen? Vad snackar de? Säger han till mig då, killkompisen. Vad menar du? Jag bara, men du säger att jag ska gå efter den tjejen. Jag har inte sagt någonting. Nej. Jag bara, okej, skitsamma då. Så fortsätter bara, gå efter tjejen. Jag bara, men lägg av. Varför säger du att jag ska gå efter tjejen? Men jag har inte sagt det. Nej. Du vet, så vi börjar bli lite så här bråka där liksom. Ja. Och jag bara, va? Va? Tänkte jag. Vadå? Tänkte jag. Bara, gå efter tjejen. Jag bara, det är Gud som talar! Skriker jag på hela den här restaurangen. Och så springer jag efter den tjej. Som jag ser då, den här tjejen. Ja. Och då har hon krönt. Och en man ligger över henne. Och ska våldta henne. Nej. Jo. Och jag drar upp honom. Han var så stor. Ja. Och jag är inte så stor. Nej. Och jag drar upp honom. Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Men han bara... Han blev så rädd för mig och springer därifrån. Fantastiskt. Jag ringer polisen, de tar hand om henne. Så tänker jag så här. Va? Gud kan använda mig. Mm. Även när jag drack öl. Ja. Och då kände jag, ja men här kanske är något att satsa på, tänkte jag. För det här var ju lite spännande liksom. Just det. För jag är alltid, jag är egentligen aldrig... Jag trodde bara att han var ond, förstår du? Ja, just det. Så jag har egentligen alltid trott, tror jag. Mm. Alltså i mitt, för jag är ju älsk, ja. Men jag kände liksom om han bara skulle bara dumma mig och tycka att jag är jobbig och vill rätta mig. Mm. Hela tiden. Ja, du har det här, Becka. Gör upp med det här, gör upp med det. Det orkar inte jag. Nej. Men då visar, och då okej, då fortsätter vi. Då kommer det till det då att jag... Jag mår ju fortfarande dåligt såklart. Mm. För då har jag ju inte blivit frälst än. Fast jag mår ju dåligt efter frälsningen också. Det blir ju inte så bara, nu mår jag skitbra allting i livet. Ja, liksom. Det är ju inte så. Men man kan ju tro det. Eller vi har lanserat det till det ibland. Ja. Men, ja. I alla fall. Då åkte vi ner allihopa, hela familjen. Och då mådde jag väldigt, väldigt dåligt. Mm. Då åkte vi ner hela familjen till Öland. Och där sitter jag och min lillebror på en kristen konsert. Och så sitter vi och tittar, det var väl inte så där jättemärkvärdigt, men det var väl, ja. Så jag tänkte så här, det här är riktigt tråkigt alltså. Mm. För då kommer vi från värld, alltså ja, just det. Det blir så här, ja, häftigt, coolt. Eller inte. Så, nej, liksom. Och det var kanske inte jättemycket så här känsla på det heller. Men då säger Gud bara, Becka, du måste bara ta mig nu. Mm. Jag kan inte rädda dig mer, sa han faktiskt. Wow. Och jag bara... Då, alltså jag bara, alltså jag fick sån, alltså jag bara, jag måste ha han. Så jag springer fram i den här rockkonserten, det ska vara ett ball då, fram till ett kors som är där. Och bara gråter och gråter, ingen fattar ju vad jag håller på med. Men jag bara, jag måste ha honom, jag måste ha honom. Så där blev jag frälst. Wow, vilken fantastisk berättelse. Jag vet! Ja. Jag blir så glad! Vi ska ta en sång innan vi fortsätter och hör. Alltså det är ju helt fantastiskt. Jag tänker, ni som har människor som kanske är ute i världen, ni som har barn som kanske har gått ifrån Jesus, sätt dem, skicka det här till dem så att de får se det. För det här är en fantastisk berättelse om förlåtelse, försoning och att komma tillbaka till Jesus och få möta honom på djupet av sitt hjärta. Så dela det här med era vänner, så tar vi en sång så kör vi nästa session sen. Mm. Fantastisk sång, I must have you. Och det var ju precis det du kände där när du var på den här konserten. I must have you, måste ha dig. Vilken fantastisk sång och att det passade så bra in i din historia. Men för du var på den här konserten och du kände att den heliga ande bara drog i ditt hjärta. Och du blev överbevisad om att Gud verkligen fanns. Ja. Och att du ville ta emot honom och du bara sprang fram där och ropade I must have you. Vad hände sen? Ja, sen har det varit... För det blev ju inte bara, nu är allt bra. Nej. Så, nu kan vi åka till himlen. Utan det blev ju liksom... Jag ville komma direkt från stan. För jag var... För du bodde mitt i Göteborg, eller? Jag bodde mitt i Göteborg, på Linnégatan.
Och jag var en rolig person att festa med. Mm. Så jag blev ganska nerringd. Mm. Så jag kände att jag måste bara bort. Mm. Så då fixade faktiskt pappa på 2 veckors kort varsel mig till Aneby. Mm. Som ligger mitt ute i... In nowhere. Ja, Kossolandet. Så där kom jag. Va? Ska jag bo här ett år? Jag trodde jag skulle dö. Men det gick bra. Vad gjorde du där? Jag sov mest, faktiskt. Jag blev inte godkänd på de här kurserna. För jag du gick på något internat på, eller vadå? Nej, bibelskola. Bibelskola gick på? Ja, på bibelskola. Mm. Så, men det blev inte så att jag behövde bara få en paus. Mm. Liksom. Jag klippte av håret så jag hade stubb. Oj! Ja, alltså det var ju jättefult, men det spelar ingen roll. Men det var bara skönt, för jag bara kände att jag fick bara... Okej. Ta av de gamla kläderna liksom. Ja, jag vet inte, men bara hjälp med. Mm. Hur gör jag nu? För jag hade ju fortfarande ångesten. Så jag vet, det var en man där som var fantastisk. Han var själavårdare, så han kom ibland. Som en riktig gammal morfarfigur var det. Mm. Mm. Och han var så, jag bara tyckte om att sitta och bara vara med honom. För han hade så mycket kärlek. Mm. Och då satt jag där och så liksom, för var ju den här våldtäkten gjorde ju ett R liksom. Ja. Jag visste ju liksom inte hur jag skulle ta mig ur det. Mm. Och då kom jag ihåg att han sa att du måste förlåta dem. Mm. Och jag tänkte, hur ska jag kunna förlåta dem? Mm. Alltså det låter ju bara helt fel. Mm. Alltså mänskligt sett. Ja, precis. Hur förlåter man det? Liksom. Så jag vet att det klurade jag. Det var något år alltså. För det var inte bara att det gör vi. Utan det var liksom. Nej. Det var en process, det låg liksom i bakhuvudet. Förlåta dem. Han sa. För han var så god också. Mm. Så därför blev det ännu mer att jag kunde. Han sa att jag skulle förlåta dem. Det blev mer. Om du förstår vad jag menar. Mm. Han var verkligen så här bansy. Mm. Så jag förstod att han måste mena det här. Mm. Och då vet jag det att det var det var något år efteråt sådär. Det var så coolt. Så fick jag se de här killarna framför mig. Och jag fick sån empati för dem, va? Mm. Inte för vad de hade gjort. Nej. Men jag fick sån empati och jag fick se deras barndom. Och jag fick faktiskt se deras mamma framför mig. Eller respektive mammor då. Och jag bara kände... De mår jättedåligt, Gud. Du måste hjälpa dem. Och jag började liksom bara... Alltså, hjälp dem. De vet inte... De gjorde det här bara... Du vet, så jag bara... det blev så... det var så coolt. Mm. För efter det kände jag bara... Ja. Det här låter jättesjukt. Men det kändes faktiskt som att till och med kunde älska dem. Mm. Jag vet att det här låter weird. För många. Absolut. Men Gud kan göra det. För att han kan lägga en kärlek i oss som inte liksom går att... Vi kan inte förstå den kärleken. Nej. För det går inte att tänka ut den. Den måste komma här ifrån hjärtat. Precis. Och den kan bryta allt. Ja. Och det här är magiskt. I vilken situation man än befinner sig i. Så handlar det faktiskt om att förlåta. Och be om förlåtelse. Mm. För bitterhet är något jättejobbigt. Ja. För man blir inte glad av det. Och det är som en rot som är i själen. Liksom, men har man bitterhet. Blir deprimerad, tror jag, när man är bitter. Och jag vill inte leva mitt liv så. Nej. Du, innan här så pratade vi också om att hela din själ var som ett enda stort öppet sår. Ja. Och du nämnde liksom att du visste inte hur du skulle agera utifrån det. Du kunde nästan vara elak mot människor. Därför att det var som ett försvar liksom. Ja, nu hade ju kanske inte det med våldtäkten att göra. Utan jag ska vara riktigt ärlig. För att nu är det ju så då att jag har ju haft både alla de här etiketterna då. Förkastelse, du vet. Ja. Alla de här sakerna. För jag har inte varit trygg. Nej. Inte någonstans, utan jag har letat efter tryggheten. Mm. Och det är något jag pumpar faktiskt mina döttrar med. För jag tror att vi tjejer, speciellt faktiskt, även killar såklart. Men tjejer vill verkligen ha en trygghet. Mm. Vi vill verkligen det. Och våra män, eller som min man, jag vill att han ska
om jag bara vet att han älskar mig, mm. då är allting bara, ni vet, ja, du vet det här. Ja, och det tror jag Gud har gjort det så faktiskt. Ja, ja. Så att jag tror att vi letar efter det. Och jag var inte det. Jag har aldrig varit det. Jag har varit otroligt otrygg. Mm. Och det har gjort att jag har varit jätteelak. Mm. Jag har alltid, får jag vara med? Blivit rädd att man ska bli lämnad utanför. Och då kan man använda ett vapen som heter kontroll för det. Och då vill man kontrollera alla situationer. Mm. Och i den kontrollen så har jag varit fruktansvärd. Det bara vet jag. Men det som har blivit så häftigt i det här är att när Gud började, för jag har ju fastat så, du vet, jag gillar att fasta. Mm. Jag älskar att fasta. Mm. Och det är egentligen inte så mycket för att, men det är bara att jag får sån närhet till honom. Mm. När jag fastar, så jag bara, jag måste få fasta mer. Mm. Ja, för det blir en sån intim mm. relation med honom. Mm. För jag fastar ju inte för honom. Jag fastar ju med alltså. Honom. Jag är ju med och jag vill ja. In i, jag liksom bara lär sig, ja Jesus såklart. Ja. Ja. Ja, inte förklara det. Ja, bra, bra, bra. Förklara mina. Det är det jag säger. Jag kan inte vara korrekt. Men nej, vad var jag var nu då? Så då, jo. Och i de här, där har man liksom börjat våga också. Öppna upp och märkt att nu, oj, det är ont här. Mm. Varför gör det ont? Att man börjar våga fråga sig det. Vänta, nu reagerar jag på ett väldigt konstigt sätt här. Mm. Bara våga. Och inte bara försöka... det blir bra att trycka ner det, utan nej. Det måste få komma upp. Verkligen. Det måste upp. Ja. Och det står ju det, måste upp i ljuset och allt där. Mm. Men så det gjorde han med mig. Han bara, Becka, nu är det så här. Och så, oj, nu är jag jättedum. Och, ja, du vet så här. Och när, vad var det? Ja, och det i det... Vad, dina Helene. Sår. Dina ja, sår. tack. Mm. Mina sår. Så det jag... Faktiskt, till slut så satt jag så här. Alltså Gud, jag är ett enda stort sår. Mm. Alltså skämtar du med mig liksom? Finns det något liksom? Alltså jag känner jag var så på alla områden. Mm. När det gäller, ja med allt. Och då började han så här, okej. Okay. Mm. Ja men de har varit jättedumma mot mig. Ja, fan. Det har de. Oj. Jättedumma. Ja. Det får du, tycker jag. De har varit dumma. Mm. Jag hatar dem. Mm. Ja, men det fick du inte. Nej. Bara, va? För då? Mm. Nej, men det är inte bra. Nej. Det är inte bra, Becka. Men du får känna det. För det är faktiskt en grej som jag hade svårt med. För jag försökte bli en robot. Just det. För att jag visste liksom inte, får man vara ledsen? Får man vara besviken? Mm. Får man det? Och då... Får man känna de här känslorna? Ja, precis. Får man det som kristen? Alltså ja. På riktigt? För man blir liksom... Eller ska man ska bara liksom vara så här, ja, precis. Man ska bara vara... Nej, men nu... Ni gör det här. Du vet, man bara... Jag känner ju det här. Ja, vad ska precis. Jag ta vägen? Vad ska jag göra av det? Ja. Och då var det att han bara... Men jag känner med dig. Jag känner med dig. Och då började jag fatta mer och mer. För att jag kollade väldigt mycket på Heidi Baker en period. Och det var en väldigt fin period för mig. För hon är mycket med att vara... söner och döttrar, pappafiguren, att Gud är god. Ja, du vet, alltså han är ju bara, alltså han bara älskar mig. Mm. Och det blev så skönt, för då började jag känna att jag kan lita på honom. Jag började märka att man vågar lägga, om någon har varit dum mot mig, våga förlåta det och lägga det till honom. För han är rättvis. Mm. Han löser det. Och det har blivit en sån här, för jag känner så här, jag är 43, men jag känner att det är väldigt skönt att bara få vara hans lilla flicka. Eller hur? För jag orkar inte fixa. Nej. Jag orkar inte det mer. Nej. Och är det så att någon inte vill vara kompis med mig så funkar väl det med, tänker jag. För Gud är din kompis. Ja, han är det! Den heliga ande är våra kompisar, eller hur? Ja. Och det var en sak som han sa, för att jag blev väldigt så här, bara, men Gud, hur menar du? För att... Kan man inte lita? Jag bara, Gud. För det var inte så länge sedan faktiskt. Så jag bara, jag litar inte på människor, Gud. Mm. Jag litar inte på dem. Jag litar inte på dem. Mm. Jag bara, förstod det? Jag litar inte på människor. Vad ska vi göra nu? Mm. Hur ska vi göra nu? Mm. Så här liksom. Och då bara, nej. Men du kan lita på mig. Mm. Ja, men
kan jag inte lita på Linda då till exempel, min bästa kompis? Kan jag inte lita på? Nej, det kan du faktiskt inte. För hon är människa, Becka, hon kommer ju massa konstiga saker. Men du kan lita på mig. Och det gjorde att jag kunde släppa. Det där var faktiskt jättehäftigt. För det blev som så här, jag kan bara släppa människor fria. Ja, vet du vad, Helene? Jag kan bara vara god. Ja. Jag behöver inte bry mig. Jag behöver inte bry mig om dittan och dittan. Men den var det, den var det. Nej, för, nej, jag är nog med mig själv. Och jag har börjat älska människor. Fantastiskt. Vilken läkare och vilken helande process du har gått igenom. Jag blev glad. Mm. Och det står faktiskt det. Det är lite märkligt att vi missat, eller inte vi missat det. Men det är inte kanske jättemånga, eller bakåt tiden som jag har sett, som är jätteglada. Mm. Alltså det är många är glada, men alla kristna är kanske inte jätteglada i alla fall. Nej. Och då tänker jag så här, har vi missat Johannes 15? Mm. För det står så här, den som är i mig, nu står det ju långt mycket grejer då. Och den blir lycklig. Det blir glädjer alltid. Det finns en joy i honom. Mm. Och jag fattar det. För när jag blir liten och han blir stor. Då blir jag glad. För jag behöver inte bry mig mer. Nej. Mm. Så det är någonting som jag... Ja, alltså jag är helt så lycklig för det här. Fantastiskt. Oh. Ja. Jag bara, ja. Vi ska ta en sång till. Ja. Tiden går fort här. Nej. Nej. Det var synd. Men vi kör en sång till så ska du få preacha lite sen, tänker jag. Uh-huh. Och be för människor. Be för er som har varit i den här situationen som Rebecka har varit i med. Med det här att förlåta, försonas med människor. Försonas med familjen. Jag vet att det är många kristna som sliter med att det är oförlåtelse och oförsoning i familjer. Så det ska du få be för sen. Men vi kör en sång först. Amen. Tänd en eld i våra hjärtan. Det är det som, det är mitt bön, det är min längtan. Det har jag varit i flera år. Jag har ropat till Gud, ni som har hört mitt vittnesbörd. Jag har ropat om, tänd en eld i mitt hjärta. Jag vill vara brinnande för dig, helige Ande. Det är mitt hjärtas längtan. Och jag tänker Vision Sverige är fantastiska för att få ut ett sånt budskap. Jag är så tacksam för att få sitta här och få dela det. Tänd en eld i våra hjärtan. Men jag sa just till Rebecka här när musiken var ett... Jag stod i köket och så lagade jag mat och så sa den helige Ande till mig att jag skulle bjuda in Rebecka och vi skulle tala om förlåtelse och försoning. Men han sa också att jag skulle tala ut saker och profetera över henne. Och jag har suttit här nu i sången och jag har redan sagt till henne vad jag har sett över hennes liv. Så jag vill bara säga det till dig och uppmuntra dig, Rebecka, för du har en alldeles unik kallelse över ditt liv. Och jag upplever att den helige Ande säger till dig att du är en moder till nationen. För du har varit igenom saker i ditt liv där du har fått helande och försoning. Där du har fått vara banbrytande i saker. Men det finns så många kvinnor speciellt i detta landet. Som är vingklippta, som har fått brutna fjädrar, brutna vingar. Och jag upplevde att den helige Ande sa till dig att du kommer vara som en moder för dem. Där du kan få vara med och bara utgjuta en balsam och en honung över deras liv. Där du ska få vara med och resa upp Debora och Ester i vårt land som kommer med fanan högt, som kommer att ta det här landet för djävulen och försökt att trycka ner gudskvinnorna i Sverige som har en stark och unik kallelse. Och du har blivit upprättad i en ny fantastisk kallelse och du har en unik smörjelse över ditt liv och Gud kommer använda dig så starkt i Sverige, i Skandinavien tror jag, till att resa upp nya gudskvinnor som har blivit brutna av livets omständigheter, av sår, av saker som har liksom, människor som har kastats pilar och huggt dem i ryggen. Jag tror att du kommer verkligen få vara med och resa upp Guds kvinnor i detta land igen. För jag ser dig som en moder till vår nation. Och som jag sa till dig också i pausen, du är inte bara Ulf Kristians dotter, utan du har en enormt unik och stark kallelse över ditt liv. Och du har ju börjat med en YouTube-kanal. Ja, vad kul att du sa det. Ja, och jag tror att du kommer bli väldigt starkt använd där.
till att tala helande och försoning in i människors ja, liv. Det kommer jag, det, där kommer det vara hela jag. Mm. Alltså allt. Jag kommer bara köra nu. För att jag har faktiskt förberett kanalen. Ett år. Ja. Bara väntat och väntat. Så bara i onsdags, kör! Kände jag att himlen sa. Så då gjorde jag det. Mm. Och jag, för jag det har varit sån smärta som finns i människor. Och vi har försökt dölja det genom att se lyckliga ut, genom att se bra ut. Men jag bara vet att han kan hela. Mm. Han kan hela varenda situation. Verkligen. Han kan hela varenda relation. Mm. Han kan hela... alltså han kan hela... Alltså han är svaret på familjer... Ja, jag måste berätta detta. Mm. Kör. Jag blir lite röd nu. Ingen fara. Men jag var, vi var på en konsert. Och så var det en man och en kvinna som stod. För vi skulle efter konserten be för folk. Och så bara kände jag. Jag måste be för dem. Ja, och så säger jag. Gud, helige ande då. Ja, säger att de är en mor och far till ett helt folk bakom dem. Ja, men tänk om de inte gifta. Så, för de stod liksom inte så nära. Nej. Men tänk om de inte gifta. Har du inte tänkt på det? Så sa jag till liggande. Du, kör nu. Jag bara, okej. Okay. Så jag springer fram och bara. Ja, jag ser. Och det blev så där liksom. Och jag bara. Jag ser ett folk. Är ni gifta? Frågar jag då. Mm. Nej. Vi skilde oss för 10 år sedan. Wow. Och jag bara, men snälla, kan ni inte försöka bli tillsammans igen? Mm. För jag ser dem. Mm. Jag ser dem bakom er. Kan ni inte försöka bli kompisar och vänner liksom? Mm. Det slutar med att de går och gifter sig. Wow. Hela den familjen blir upprättad. Fantastiskt. Så han kan hela. Mm. Han har helat mig. Och han har förlåtit mig. Och skammen som jag känner ibland. För att jag har gjort så mycket dumma saker. Kan han bara lyfta. Mm. Och han kan lyfta den ifrån dig. Alltså han är det bästa som har hänt mig. Mm. Alltså jag älskar Jesus så fruktansvärt mycket. Så att, ja, det är det enda jag vill att mina barn ska komma ihåg. Mamma älskar Jesus. Ja. Det är det enda. Så bara våga vara liten inför honom. Mm. Bara våga det. För då kommer han kunna hjälpa dig. För han har sån makt. Han är liksom konungarnas konung. Mm. Alltså han bestämmer. Alltså han bestämmer. Han bestämmer här på jorden. Så om jag bara vågar lämna det till honom. Mm. Så kommer han lösa det. Mm. Men jag bara känner det att vi måste bara våga vara sårbara. Så. Precis. För vi har försökt lura varandra genom att visa fasader och... Mm. Ser du att jag är lite profetisk här? Kan du kalla på mig? Mm. Men ni vet, det blir inget bra. Nej. Så jag bara känner, försök bara vara dig själv. För han älskar dig. Ja. Alltså han älskar ju när jag är mig själv. Än när jag ska förvälsa sitta här och bara känna ett profetiskt ord till dig. Alltså, det blir inte bra. Nej. Alltså, så bara försök, för han vet ju vem han skapar. Precis. Han skapade mig. Han tänkte på mig redan innan jag var född. Alltså bara det kan vi prata 15 timmar om. Eller hur? Han visste vem jag var. Så att hitta honom, vara med honom. Men om vi bara går tillbaka en liten gör det. Sväng. Ja. För du och din pappa, ni hade ju inte världens bästa relation. Nej. Men han skrev ett brev till dig. Ja. Nu har ju ni bara en jättetajt, jättevacker relation. Vad hände? För han bad dig om förlåtelse. Jag tror att det handlar om. För jag tror att den generationen som är äldre. Alltså äldre generation som är. Men vi vill gärna visa att vi är starka. Mm. Det funkar inte. Nej. För vi är inte det. Mm. Så börja vara... Alltså, om du har ett barn, be om förlåtelse. Liksom. Ja. Det är väl inte så himla svårt. Nej, alltså, jag fattar faktiskt inte det. Mm. Säg förlåt. Mm. För du kan inte visa dina barn att du är perfekt. Jag vägrar det. Jag är väldigt genomskinlig hemma. Alltså. Mm.
De vet allt om mig. För att jag kan inte... De ser ju det ändå. Mm. De vet om det. Mm. De vet mina fel och brister. Så jag tänker att det är nyckeln, alltså ödmjukhet. Mm. Det är nyckeln. Mm. Om vi ska kunna göra någonting överhuvudtaget så behöver vi ödmjuka oss. Så är det. Det är faktiskt så. För han får vara Gud och så kan jag bara vara lilla jag. Mm. Det blir bättre liksom. Mm. Och det gäller ju alla relationer. Och det gör det alltså. Oavsett om det är familj eller om det är andra som man kanske har agg emot. Församlingsmedlemmar som kanske har sårat en pastor eller ledare. Där har du ju jättemycket. Eller hur, det är så mycket sår i Kristi kropp. Men det man kan göra är faktiskt, för att det är svårt att förlåta. Och det är svårt, alltså det är svårt. Mm. Jag vet, det är svårt. Men börja bara, hjälp mig att kunna förlåta. För jag klarar inte det. Du vet jag inte klarar det, så kan du hjälpa mig. Då börjar han luckra upp ditt hjärta och så börjar du få liksom empati. För börjar man få empati för en människa, då börjar man bara, alltså jag välsignar honom. Alltså jag välsignar honom. Alltså, nej men, och så börjar det blir liksom som en liten pju, som bara försvinner. Och så bara märker du, men jag kan till och med träffa den här människan. Mm. Och ändå vara glad och ha en frid. För det är makt i det alltså. Det är det. Ja, det blir försoning av det. Mm. Så våga säga förlåt. Och förlåta. Det är alltså... Men det är ju också det att kunna förlåta sig själv. Ja. För det är väl också någonting som du har fått gå igenom. Oj. Att jag förlåter mig själv, att jag gjorde det här. Det är nästan varit fruktansvärt jobbigt. Ja, det är nästan svårare att förlåta sig själv än andra. Ja, det är riktigt jobbigt alltså. För man bara... Tänker, jag är en stor skit. jag till och med tänker så här, Gud, du har nästan lyckats skapa djävulen 2. Jag satt så en gång. Han bara, du, det har jag inte. Du är väldigt fin, Becka. Nej, men ser du inte? Mm. Och så börjar liksom, för det är en skam. Ja. Jag tror att vi har väldigt mycket skam. Och bara förstå att, nej, för han dog för mig. Ja. Han tog det. Mm. Och han, alltså... Han älskar mig. Han älskar mig som ens barn. Alltså, har jag tid eller? Hur är det nu? Du har tid. Ja. För att jag har gjort så här 2 diagram hemma. För de bara, men du älskar inte mig. Kan någon av mitt barn säga? Säger jag så här, okej. Okay, nu är det så här. Det här är, jag älskar dig. Så här mycket. Mm. Det är fullt liksom. Mm. Sen har vi här ett diagram. Där du, när du är dum. Så kanske du går där. Men här kommer alltid vara här. Det spelar ingen roll vad du gör mot mig. Nej. Jag kommer alltid älska dig. Det spelar ingen roll till och med om du dödar någon. Liksom. Alltså bara så att man förstår att jag kommer alltid älska dig. Mm. Men sen kanske du inte alltid gör allting så här superbra. Nej. Men det spelar ju faktiskt inte så stor roll. För den här är fortfarande full. Precis. Och så tänker Gud när han ser på oss. Mm. För han älskar ju oss. Verkligen. Och han oavsett tror vad vi gör. Alltid och han hoppas alltid. Mm. Och sagt till oss, som i kärlekens brev, men det är inget brev, men i Bibeln, kärlekens, du vet. Ja, Första kapitel 13. Jag har bett Gud, hjälp mig att hoppas alltid, tro alltid om alla. För då om jag alltid hoppas, alltid tror, då det blir väldigt bra. Mm. Och då kommer den här enheten som vi pratade om tidigare här. Ja. Att även i kyrkor och så att vi är liksom, ja men de är det. Utan att vi bara, nej, strunta i det nu. Mm. Strunta i vad alla gör fel och alla de är där och de har mer medlemmar och det är så himla viktigt. Nej, bara liksom, wow. Prata gott. Se guldet i människor. Ja, precis, och bara dra fram, vet du. Du, då kommer vi få se dem komma och väller dem in. Ja, precis. Ja, det gör de. Ja, men så är det. Och som vi sa, det här, se hur bröderna älskar varandra. Det är det man längtar efter. Ja. Okej, man har kanske olika tankesätt, man tänker olika. Men att man älskar Jesus. Ja. Och, alltså, när vi gifte oss, jag och Terje, då, så ritade min mamma en triangel. Ja. Och då sa hon, där är Terje, där är jag. Och så sa hon, och där uppe är Gud. Och ju mer ni... söker Gud, ju närmare kommer ni varandra.
Och så är det i Kristi kropp. När vi söker Jesus av hela vårt hjärta, söker det bästa för vårt land, söker det bästa. Om jag söker Gud för det bästa för dig liksom, och ber för dig, men då får jag ju en kärlek för dig. Och då kan bröderna börja älska varandra. Alltså det ska jag se. Ja. Jag ska se det. Ja, amen. Ja, jag ska se det. Det är bra. Det har jag sagt. Det är ju, jag ska få se det. Mm. Amen. Amen. Ja. Skulle du vilja be för tittarna? Som jag sa förut, det är många familjer som sliter. Skulle du vilja be för de som tittar här just nu? Jag tror att Gud har talat till väldigt många om den här, om ditt vittnesbörd. Det är fantastiskt vittnesbörd. Om du bara skulle vilja sträcka ut dina händer mot kameran och be för dem. Ja, nu ska vi se. men alltså, jag bara tackar dig Jesus. Jag tackar dig för alla de som har tittat. Jag tackar dig för alla hjärtan som vi har. Du har lagt ner hjärtan i varenda en. Jag tackar dig för att vi bara ska få bli mjuka. Så att du bara kan få komma in. För får du komma in i våra hjärtan och bara dammsuga och städa lite så kommer det bli väldigt bra. Mm. Så jag vill signa er som har fruktansvärt tufft, mycket smärta, relationer. Men jag vill också det. Jag vill också hitta tillbaka till min man. Jag vill också hitta tillbaka till mitt barn. Jag vill också, jag bara tackar dig helige ande. Jag vill signa dem. Och jag bara ber att du ska komma med smarta tricks. Smarta små, små saker. Inte bara för att du säger det utan för att de börjar älska dem. Mm. För det, jag bara tackar dig helige ande så att vi slutar hålla på och gör saker för att vi tror att Gud säger att vi ska göra det. Utan vi gör det för att vi börjar känna att vi vill. Mm. Jag bara ber om en empati över hela vår kristna folk och de som inte är kristna. Så tackar jag helige ande för att ni ska känna er hemma. Ja. Ni ska få känna er hemma hos oss. Amen. Så jag tackar dig. Jag välsignar er. Och jag, han är svaret. Mm. Alltså han är verkligen svaret. Mm. Och just det, förlåt, avbröt jag bönen. Men min YouTube-kanal heter Rebecka Sandving bara. Mm. Så följ gärna där, om ni vill. Ja. För jag skulle ju säga det. Precis. Det blir bra, va? Jättebra. Mm. Alltså, Rebecka, tack så jättemycket för att du kom hit. Jag blev så glad när du hörde av dig. Ja, vad roligt. Ja, du är god. Hon är en god tjej. Ja, tack. Ja. Ja, men det var jätteroligt att du kom och att du ville dela ditt vittnesbörd. Du har ett fantastiskt vittnesbörd som sagt var. Tack, Gud, vi signar dig och det du står i och i din nya avtramp här med YouTube-kanalen. Gud, vi signar dig i det. Tack. Hälsa hem. Ja, det ska jag. Fortsätt att skicka in bönämnen. Vi ska be för er efter sången här nu som vi ska spela, så ska vi be för er. Jag och Terry kommer att sitta här och be. Men tack så jättemycket. Tack för att jag fick komma. Amen. En mäktig våg och en mäktig vind. Det är det vi längtar efter att få se i Sverige. Hur Guds ande bara utgjuts över vårt land, över hela Skandinavien. Vi längtar efter att få se ett uppvaknande i den helige andes namn och hans kraft i Sverige och i Skandinavien. Vi längtar efter en mäktig våg, en mäktig vind. Halleluja, vilken underbar sång det är. Mm. Vilken kväll vi har haft. Ja, två fantastiska gäster, Björn Stigson och Rebecka Sandving. Mm. Jag tror att Gud har talat till människor ikväll faktiskt. Det tror jag. Björn har redan berättat att flera som har tagit kontakt. Wow. Och jag tycker att det blev så en väldigt fin avslutning där han fick liksom tala rakt ut i svenska hem. Ja, det är fantastiskt. Nu ska vi ta alldeles strax och så be för olika bönen som har kommit in. Mm. Men innan vi börjar så vill jag bara uppmuntra du som tittar på och ta tillfälle i akt. Skicka in ditt bönämne på som en sms gärna, 72 721, som du också kan se här på skärmen. Du kan också givetvis skriva det som är bönämne i ett kommentarfält här på Facebook Live. Mm. Gud hör bön, Helene. Amen. Och jag tror så här att när vi ber så hör han. Ja. Och direkt när vi börjar be så är bönens svaret på väg. Ja. Jag tror att Gud är mer ivrig att svara oss så är det. Än vad vi faktiskt är villiga till att ge tid åt bön. Mm. Så jag tror att han, hoppas säga, han bara längtar efter att vi ska vakna på morgonen och se det och vänta på att vi börjar prata med honom. Ja. Och det är faktiskt det som är bön.
bara liksom säga god morgon helige ande. Mm. Tack för att du är här just nu. Ja. Så vi kan börja så där. Himmelske Fader, vi bara tackar dig för att du är du vet vem som tittar på just nu på det här programmet. Ja. Du vet vart de befinner sig rent geografiskt. Du vet vad de sliter med, vad de jobbar med, vad som är utmaningen. Mm. Om det är hälsa, om det är jobb, om det är släktingar, relationer, det ena eller det andra. Himmelske Fader, jag tackar för ikväll ska du möta behov. Därför ikväll så ska vi få uppleva det och höra det att du besvarar böner. Du har sagt det och lovat i ditt ord att du vill stadfästa ditt ord genom tecken och under. Och den kvällen så har vi hört om hur fantastisk du är. Hur fantastisk Jesus Kristus är. Som kom till jorden för att ta all vår synd och med det också alla våra plågor. Alla våra smärtor. Så vi bara ber för det svenska folk just nu. Vi ber för alla tittare. Tack, från Norge, Jesus. Sverige, Danmark eller var än du tittar ifrån. Så lägg din hand på din TV eller på din dator eller på din telefon eller iPad eller pad av olika slag. Bara tro att Guds kraft ska strömma igenom den och in i ditt liv att du ska uppleva en beröring utav den heliga ande. I Jesu namn. Amen. Jag vill också bara fortsätta be för det som Rebecka var. Hon talar ju så starkt om just det här med förlåtelse och att bli av med bitterhet och skam. Mm. Så jag vill bara be för dig i Jesu namn. I Jesu namn så vill jag säga, du är fri. Mm. Du är fri. Jesus har betalat priset. Hans blod rann på korset för att du skulle bli fri från skuld, från skam, från ångest, från betryck. Han satte dig fri på korset. Han dog för din skull för att du skulle vara fri ifrån detta. Så jag vill bara säga till dig, ta av dig ryggsäcken med skuld och skam. Ta av dig det här som har bundit dig under många år. Jesus har satt dig fri. Halleluja. Så jag bara ber för mina bröder och systrar som kanske sliter med det här med ångest, med skuld och med skam. Jag bara ber för dem, heliga ande. Jag ber att du ska bara komma och bara hjälpa dem och sätta de fria, att deras hjärtan ska bli satta i brand och att de ska förstå sin identitet i dig Jesus, att de ska förstå att du är en god, god, god far som älskar sina barn, som aldrig vill döma dem, som inte vill döma, som inte vill peka finger, utan som bara vill lyfta upp som en god pappa, hålla i sin famn och bara krama dig och säga, jag älskar dig mitt barn. Jag vill bara säga till dig, Jesus har betalat priset för dig för att du ska vara fri ifrån skuld, ifrån skam, ifrån ångest, ifrån oro. I Jesu namn. Vet du vad, här har vi fått in, inte bönämne, men tacksägelseämne. Ja. Och det är en liten längre text, men jag har faktiskt lust att läsa det, därför att jag tror det här kan vara en väldigt uppmuntran till många ni som sitter där ute och tittar på. Här står det att vi är en familj som försökte skaffa barn för länge sedan. Och jag kontaktade TV-vision Sverige och frågade om förbön. Och på den tiden så mådde jag inte särskilt bra. Flera gånger och många gäster, många programledare senare så fick vi faktiskt är positivt svar på vår graviditetstest. Äntligen, halleluja, halleluja, halleluja. Er och vår böner blev hörda. Tack Jesus för att du lugnade stormen. Tack Jesus för att du finns. Tack Jesus för all kärlek. Tack för igår, idag och imorgon. Välsigna oss och bevara oss. Förlåt av våra synder. Vi älskar dig Jesus. Tack alla ni programledare, gäster och tittare som bett för oss. Ge aldrig upp. Om du är i mörkret, så sök Jesus. Hopp och kärlek. Han står där med öppna armar för dig. Jesus står där med öppna armar för dig just nu. Det enda han vill är att du ska springa in i hans armar. Mm. Och få en riktig, som vi säger på norska, en riktig bamsekram. Mm. Och
Så, men vi ber för det här barnet då. Amen. Vi bara ber Jesu namn för den här fantastiska graviditeten. Jag tackar dig. Och det är bönesvaret. Men jag tackar dig Fader för att du håller din hand över det här lilla barnet. Jag tackar dig Fader för att du ska få lära känna din röst i tidig ålder. Jag tackar dig Fader för att du håller din hand över graviditeten. Jag tackar dig Fader för att det ska vara en lätt graviditet och en underbar förlossning Jesus. Jag tackar dig Fader för du bara håller din hand, ditt beskydd över hela den här lilla familjen i Jesu namn. Tackar du välsignat dem så fantastiskt med detta bönesvar. Tack Fader för det i Jesu namn. Finns det också någon som vill att vi ska be för någon som har värk i magen och i tarmen och värk i höfterna och högt blodtryck. Så vi vill bara att vi ska be för det. Och vi tjänar en Gud, en levande Gud som hör bön och som svarar på bön. Och du vet att namnet Jesus är över alla andra namn. Över corona, över alla virus, alla bakterier, alla plågor, alla smärta, över allting som har ett namn. Och har inte din sjukdom ett namn än, så är Jesus namnet större i alla fall. Amen. Eller hur? Så är det. Så vi bara tackar dig Herre för att du hör bön och du svarar på bön. Vi ber dig för den här personen som har värk i magen och värk i höfterna och samt högt blodtryck. Oh, Jesus. Nu tänker vi att den personen är framför oss. Vi lägger händerna på den här personen. För vi ska lägga händerna på någon sjuk och de ska då bli friska. Så vi tackar dig för att du hör oss, Fader. Vi tackar dig för att när vi lägger händerna på en sjuk så är det som startkablar ifrån i en bil som behöver hjälp. Jag tackar dig, Fader, för du rör den här personen just nu. Vi tackar dig, Fader, att du möter behov. Du har redan tagit de här smärtan på dig. Så därför säger vi till dig, var fri i namnet Jesus. Var fri i namnet Jesus. Var fri från din plåga. Därför Jesus har redan tagit dina plågor. Det är inte så att du ska bli helad. Det är så att Guds ord säger, du är helad. Det är någonting som redan har skett och han har redan gjort sin jobb, så att säga. Amen. Så är det. Det är en som behöver ett ekonomiskt mirakel. Mm. Vi bara ber Fader Jesu namn för den här personen. Vi tackar dig Fader för att du är vår försörjare Gud. Jag tackar dig Fader för att du bara vill välsigna. Du har sagt att du vill välsigna oss. Du har sagt att när vi ger så ska vi få ett gott mat. Välpackat, skakat och överflödande ska du ge till oss. Så jag tackar dig Fader för att du bara hjälper den här personen att komma ut ur den här ekonomiska krisen Fader. Jag tackar dig Fader för du välsignar. Jag tackar dig Fader för gudomliga idéer, gudomliga tankar i Jesu mäktiga namn att kunna komma ut ur det här. Jag bara tackar dig Fader för kreativitet i Jesu namn och tankar att kunna göra saker som de kanske inte hade tänkt på innan. Kanske sälja saker eller vad som helst så att de bara kommer ur det här ekonomiska svårigheterna i Jesu namn. Mm. Det står också i Bibeln i Isaiah att han är den som ger såningsman sed att så. Mm. Och för att kunna få en skörd så måste man nödvändigtvis också så. Mm. Så det snabbaste sättet till att få ett överflöd, det är också så. Så jag vill rekommendera dig, du som skickar in det här, tänk över, gå igenom vad du har. Därför att Gud frågar inte efter vad du inte har, han frågar efter vad du har. Mm. Kan det vara några bröd, kan det vara några fiskar. Men det du har, det kan du så. Och på det vi har och det vi så kommer det också en skörd. Mm. Den kan komma fortare och snabbare än vad du anar. Mm. Så det är min varmaste rekommendation till dig. Så i tron och tacka Gud, han har hört dig. Och så kommer du få se ett övernaturligt mirakel. Amen. Det är någon som har kristaller i örat som ger yrsel. Mm. Be för min man som behöver själsligt helade i sinnet och i känslorna. Och från förkastelse och trötthet. Vi bara ber Fader för det här paret. Jag bara ber Jesu namn om gudomligt helande Fader till ande, kropp och själ. Jag ber i Jesu namn att du som är allmakts Gud. Du bara kommer och jag bara talar helande till de här örarna. Till den här yrseln i Jesu Kristi Nazarens namn. Jag säger till er ni kristaller, fall på plats i Jesu namn. Och jag bara binder upp den här yrseln. Jag binder upp det här som stör i balansnerver och allt vad det är. I Jesu mäktiga
namn. Och jag tackar dig Fader för att du kan hela från förkastelse Fader. Från den otryggheten i den här mannen. Jag tackar dig Fader för att du bara ger honom en syn av vem han är i Kristus Jesus. Jag bara ber att den här mannen ska bara bli upprättad. Som en gudsman, Fader. Jag tackar dig, Fader, för att vi bara kan bryta förkastelse. Bryta dålig, negativ självbild, Jesus. Och jag tackar dig, Fader, för att du ska bara visa honom. Överbevisa honom om vem han är och vem du har skapat honom till att vara. I Jesu namn. Mm. Här har vi också fått in ett bönämne från någon som säger att en man som på grund av ögonsjukdom inte kan läsa. Så det ska vi absolut be för. Johannes döparen tog två av sina lärjungar och skickade till Jesus för att få sista rapporten. Och då berättar Jesus, berättar för Johannes att de blinda ser, att de döva hör, de lamma går och så vidare. Så himmelske Fader, vi tackar för att du är densamma. Därför det står att Jesus Kristus är igår och idag densamma. Så betyder det att de blinda ska få sin syn. Så vi lägger händerna på dina ögon just nu. Lägger händerna på ditt huvud. Så tackar dig Fader för helande. Hela en beröring ifrån himlen just nu. Du vet att jag och min fru, vi kan inte göra någonting. Det enda vi kan göra är att be i troen och i kraften av namnet Jesus. Som är över alla andra namn. Också ögonsjukdom. Har kapaciteten och förmågan. The ability. Att komma in och beröra dina ögon just nu. Yes. Så att du ser klart som kristall. Halleluja. Så du kan få börja igen och läsa din bibel och läsa Guds ord. Och göra det som du längtar efter. Du ska inte ha några hinder, vare sig att det är ögonsjukdom eller något annat. Du ska ha fullt seende. Vi kallar på fullt seende för dig, kära broder. I Jesu mäktiga namn. Mm. Amen. Här har vi glad missionär. Bertil, han ska åka upp till Vilhelmina. Han ber om väckelse i Vilhelmina. I Jesu namn Bertil så ber vi för dig. Vi ber om att Guds ande ska vara över dig. Vi ber att Guds eld ska brinna i ditt hjärta. Vi ber att du bara ska få öppna dörrar i Vilhelmina. Vi ber i Jesu namn att du ska röra vid Vilhelmina. Att du ska röra vid hela Sverige. Men jag bara ber i Jesu namn att Bertil ska bli utsänd som en profetisk röst till Vilhelmina. Att kunna tala ditt ord, Fader, i Jesu namn. Jag ber dig, Gud, om att under och tecken och kraftgärningar ska följa honom när han går med dig i Jesu namn. He is willing and he is obedient. Han är villig och han är lydig och han åker. Så jag tackar dig, Fader, för att han ska få se stor frukt, Fader. Stor frukt över att han åker ut. Han ska få se för stor skörd i Vilhelmina. Han ska få se väckelses vindar bara blåsa över den staden. I Jesu mäktiga namn så ber vi om det. Helige ande, gå med honom. I Jesu namn så ber vi det. Mm. Här någon annan, så en dam eller en tjej som skriver: be för min lillebror som sitter fast i panikångestens böjor. Han har lidit av detta i många år. Hälsning stora syster. Mm. Fantastiskt att det finns en syskonkärlek. Ja, så givetvis ska vi be för din lillebror. Himmelske Fader, vi bara tacka dig för att du hör bönen. Återigen, du svarar på bön mycket snabbare än vad vi kan ens be. Tack för att du är din beröring. Och vi bara sätter den här pojken eller den här mannen fri i namnet Jesus. Vi kallar på att istället för panik så ska få uppleva lugn och ro och trygghet hos dig. Så vi bara uppmuntrar du som skrev det här och den här personen, om du tittar på, sök Jesus. Sök namnet Jesus. Börja åkalla Herrens namn. Det står att om man åkallar namnet Jesus så ska man bli frälst. Ja. Och frälst betyder inte bara få en plats i himlen, få sitt namn skrivet i livets bok. Det betyder också att bli frälst, befriad, få hälsa och få allt det som är inkluderat i frälsningens paket, kan man säga. Ja. Det inkluderar också befrielse från sjukdomar. Amen. Tack för beröring på den här personen. Eller hur? Tack Jesus. Här är en person som kämpar med svår depression och ångest sedan många år. Och han vet inte vad han ska göra längre. Det känns som att han sjunker djupare och djupare i mörkret. Jag tackar dig Jesus
För att i mörkret, i det djupaste mörkret, så räcker du ut en hand. Jag tackar dig Fader för den här personen ska kunna gripa tag i din hand. Och du drar honom upp ur det här mörkret. Jag tackar dig heligande för där det är mörkt så kan vi bara tala, var det ljus. Amen. Var det ljus i Jesu namn. Jag bara talar ut, var det ljus in i ditt livs, i din livssituation i Jesu namn. Jag talar ut, var det ljus. Var det hopp i mörker. Var det hopp i Jesu namn. Jag tackar dig Fader för att du är ljuset Jesus. Och jag tackar dig Fader där vi inte orkar längre. Där vi inte orkar kämpa. Där vi inte orkar någonting. Där kan du bara komma och lyfta upp Jesus. Och du kan hålla. Och du kan krama. Och du kan omsluta med din kärlek. Med din tröst Jesus. Så jag bara ber dig Gud att du ska möta den här personen Fader. I det som han står. Jag tackar dig Fader för att det finns inga hopplösa fall. Mm. Hoppet är inte ute. Utan Jesus, du är hoppet. Och jag tackar dig Fader för att du ska bara tala in i Björns liv just nu. Du bara möter honom där han är. Jag tackar dig Fader för din kärlek bara omsluter just nu i Jesu mäktiga namn. Och jag tackar dig Fader för du sänder människor i Björns liv som bara kan hjälpa honom, som kan stötta honom, som kan komma precis som Rebecka pratade om, att det var som en god pappa som bara omslutar och bara talar ut kärlek, talar ut kärlek över den här personen. Jag tackar dig Fader för du är så nära Björn, du är så nära honom. Jag tackar dig Fader för du ska bara visa det hoppet som du är för honom i Jesu namn. Jag omsluter Björn med nåd och kärlek och jag tackar dig Fader för du håller honom i din hand. Här håller han dig Björn, han håller dig här i sin hand och hoppet är inte ute. Jesus älskar dig, han ser dig, han ser det du går igenom. Och jag tackar dig Jesus för du bara kommer över honom med en sån kärlek just nu. Amen. Amen. Någon som skriver här att jag ber om förbön på nytt, om helan för min rygg och axlar, magproblem och psykisk trötthet. Jesus är min läkare. Så tala om för dina sjukdomar hur stor Jesus är. Och vi ska inte tala om för Gud hur stora sjukdomarna är, men vi ska tala om för sjukdomarna hur stora vår Gud är, vem vi tillber, vem vi upphöjer. Och det är namnet Jesus. Vi ska kalla på de ting som inte är till, som om de vore till. Amen. Så det är istället för sjukdom så kallar vi på hälsa. Istället för trötthet så kallar vi på liv. Istället för magproblem så kallar vi på full hälsa. Himmelske Fader, jag tackar dig för din beröring över den här personen. Man eller kvinna. Jag tackar dig för att du är med den här personen. Och jag tackar dig för att Guds ord ska bara ta över i livet. Över i hans mun. Halleluja. Så att det som hjärtat är fullt av, det talar munnen. Jag tackar dig Fader. Jag ska bara ta ännu mer tid med ditt ord och fördjupa sig och dyka in i ditt ord. Och börja tala ut ditt ord över sin situation. För då ska man få se det att ordet blir starkare. Ordet blir det som blir, vad ska jag säga, blir den dagliga bekännelsen. Blir den dagliga medicinen. Halleluja, då kommer en ändring att komma in i ditt liv, kära broder. Halleluja. Det är ofta när man går till doktorn så säger doktorn, ta tre om dagen, ta en tablett om morgonen, en om middagen och en på kvällen. Och detsamma behöver vi göra med Guds ord. Vi behöver läsa Guds ord på morgonen och på middagen och på kvällen. Och ta Guds ord, bekänna det ut över sig själv och ut och vandra. Amen. Amen. Det tror jag är ett gott råd. Man ska se det själv. Så är det. Ja. Här är en som längtar för att uppleva och bli döpt i den helige ande. Mm. Jag tänker, vad fantastiskt. Vi har precis firat pingsten. Mm. Där vi läste om att den helige ande föll och lärjungarna blev uppfyllda av anden. Mm. Och började tala i nya tungomål. Mm. Och det är inte svårt att bli andedöpt. Mm. Min pappa, han blev andedöpt när han var, inte vet jag, 30-40 år någonting. Och han hade hört om den heliga ande och människor hade bett för honom jättemycket.
Men han fick inte uppleva det här. Och en dag så satt han, för han körde lastbil. Så satt han i sin lastbil och sa, nej, nu tänker jag börja prata. Jag har tagit emot en helig ande, människor har bett för mig. Så han bara öppnade sin mun och började tala i nya tungomål. Jag blev andedöpt när jag var 6 år gammal. Och det var, jag minns det som igår, hur den helige ande kom över mig. Och jag började tala i nya tungomål. Det är en sån glädje och det är en sån styrka. Mm. Och när man inte vet hur man ska be, så kan en helig ande komma över en. Och man kan bara börja be i tungor. Och det bygger upp ens ande. Man blir starkare. Mm. Man blir glad av att be i tungor. Mm. Så jag vill bara be för dig som längtar efter andedopet. Och sen så... det finns ju massa undervisning om det på nätet. Och det, sök upp någon som kan hjälpa dig vidare. Men jag vill bara be för dig. I Jesu namn, jag tackar dig helig ande att du är utgjuten här på jorden. Tack att vi kan få ta emot dig i våra hjärtan. Tack att vi kan få lov att bli andedöpta och döpta i den helige ande och i eld. Jag tackar dig helig ande att du vill komma över den här personen som längtar efter andedopet. Tack att du vill döpa dem i dig, så att de kan få börja tala i nya tungomål och bli frimodig och oförfärad och känna att de har en intim relation med dig, helige ande. Tack Jesus att du döper den personen just nu. I Jesu namn. Amen. Jag önskar att du bara ska söka upp någon som har andens gåva, som kan hjälpa dig och träna dig att tala i tungor. För det är kanske någonting man behöver öva på lite grann. Men jag uppmuntrar dig att göra det, för det, du kommer få känna en sån styrka när du börjar tala i nya tungomål. Det är fantastiskt att uppleva det. Mm. Du nämnde TV. Och jag vill faktiskt komma med ett tacksägelsesämne. Ja. På pingstafton. Ja. På lördagen. Så jag vill säga rätt ett tack till Kanal 6 faktiskt. Därför att de sände filmen Woodlawn. Mm. Och jag tycker det ska vara så här att vi ska tacka de som förtjänar ett tack. Och då Kanal 6 förtjänar ett tack. Därför att de valde att sända Woodlawn. Fantastisk film. Och, vad är det, en kristen film? Filmen, den började med Billy Graham och slutade med Billy Graham. Ja. Så det var ett frälsningspresentation och budskap rakt igen. Så återigen, tusen tack Kanal 6. Ja. Det sätter vi verkligen pris på. Fantastiskt. Halleluja. Ska vi se. Har du något mer bönämne? Ja, jag tänker det är att jag hoppas att covid-19. Jag tycker vi ska be för den svenska regeringen. Ministerna och hoppas jag, Folkhälsoinstitutet. Alltså det är ju ingen lätt uppgift. Verkligen inte. Man behöver visa, man behöver höra ifrån himlen. Gud säger ju i Jesaja 55 att mina vägar är inte som dina vägar. Ja. Mina tankar är som inte dina tankar. Så vi behöver få tag på Guds tankar, Guds vägar, Guds strategier, Guds taktiker. Så himmelske far, vi bara ber det för Sveriges regering. Vi ber det för alla olika ministrarna. Vi ber det för Folkhälsoinstitutet och alla tillhörande och tillsvarande organisationer. Vi bara ber om en andlig, himmelsk vishet till att följa ditt hjärta. Jag tackar dig för samtidigt också att det ska vara ett uppvaknande i Sverige och en längtan efter mer av Jesus. En fundering på vad händer efter detta här jordalivet. Mm. Återigen, vi tackar dig för Stefan Löfven. Vi tackar dig för honom. Jag tackar att du hjälper dig, hjälper honom och hans närmaste. Olika politiska råd och specialgrupper. Så jobbar speciellt med hälsa. Tack för viset ifrån himlen. Råd, strategier och hur man ska gå fram. Vilka strategier, och speciellt nu när det snackar om hur ska vi, vilka strategier ska man ta, vilka vägval ska man ta nu inför sommaren. Så tack för en himmelsk viset. Just nu, den här kvällen, den här tiden, att de här ska få uppleva råd och vinka från himlen på vilka vägval man ska ta framöver. Amen. Och be också för svenska ekonomin i det här. Mm. Ekonomin svajar över hela världen i kölvattnet av covid-19. Vi bara ber i Jesu namn för
för företagen i Sverige, för människor som har blivit permitterade och som har blivit kanske av med jobb. Vi ber Jesus att du bara ska komma över Sveriges ekonomi, Fader. Jag ber dig i Jesu namn att du ska bara låta kreativiteten, den svenska kreativiteten, börja flöda på nytt i Jesu namn. Saker och ting ska bli till, uppfinningar. Vi bara löser ut uppfinningar över människor, att de ska börja uppfinna nya saker i Jesu namn. Vi tackar dig Gud att de ska börja tänka nytänk i Jesu namn, att vi bara får förlösa ut ifrån himlen. Gud, du har strategier, du har planer för ekonomin, att den ska börja blomstra igen. Jag tackar dig Fader för att du håller hela Sverige i din hand i den tiden som vi är i just nu. Jag tackar dig Fader för att Sverige är ett välsignat land. Amen. Jag tycker också i förlängningen av det här, vi ska be för Sveriges kyrkor och församlingar. Precis, det är många som sliter där. Ja, att det inte ska bli en stagnation, men snarare en, hoppas jag, en blomningstid. Verkligen. Det står om Isak, att han sådde i en tid utan nöd. Ja. Och inom samma år så fick han skörda hundrafalt. Så det är inte dags att hålla tillbaka. Det är dags att så som aldrig förut. Amen. Och Guds ord har inte förändrat sig sedan dess. Och de samma löften gäller än. Så jag vill bara uppmuntra du som upplever utmaningen på det här fältet. Det är tid att så. Därför alltid på en sådd kommer en skörd. Så är det. Och då är det nödvändigtvis inte storleken. Därför att allt är en relation. Det fanns en dam i Bibeln som gav 2 små mynter. Men hon gav samtidigt allt hon hade. Och på grund av det så talas hon om i hela världen. Därför hon gav utifrån sin hjärta. Och du vet att givarna, när man ger, ens kärlek speglas i sitt givande. För så högt älskade Gud världen. Av vad då? Att han gav. Himmelska Fader, vi bara lyfter upp för dig alla Sveriges kyrkor, oberoende på vilka samfund eller så de tillhör. Vi tackar dig för att ekonomi inte ska stagnera, snarare tvärtom. Så ska man få uppleva det, en växt, en upplomning som aldrig förut. Ett här för att folk ska få uppleva den här principen att när man sår så ska man förskörda. Att de ska få uppleva ditt ord som tillsäger att så länge jorden består så ska det finnas sommar och vinter. Det ska finnas en sådd och en skördetid. Och jorden består ju än. Så den här principen gäller än att när man sår så ska man förskörda. Så jag tackar dig Fader för en villighet att så. En villighet att nalkas dig. En villighet att komma nära dig. Och så in i de olika församlingarna som finns runt om i detta vidsträckta land. Både från norr till syd, från öst till väster. Så jag tackar dig. På bakgrund av den sådden så kommer det till att komma en vidsträckt upplömning. Ingen stagnation, bara framgång. I Jesu mäktiga namn vi ber. Amen. Den som ber om befrielse här. Vi bara ber för den här kvinnan i Jesu Kristi Nazarens namn. Jag tackar dig Fader för ditt namn är över alla andra namn. Jag tackar dig Fader för att vi bara kan tala till den här bundenheten i Jesu namn. Den här, det som håller den kvinnan fången i Jesu namn. Så tar vi auktoritet över det genom, i namnet Jesus. Och vi befaller varje form av ond ande som försöker att binda henne och själ att slakta och förgöra hennes liv. I Jesu namn vi talar till dig och bara lämna henne just nu i Jesu. Namn. Jag tackar dig Fader för du är befriaren Jesus och i dig så finns det fullkomlig frihet. Jag tackar dig Fader för din kärlek som bara driver ut fruktan ur den här kvinnan. Jag bara tackar dig Fader för fullständig befrielse just nu. Jag tackar dig Fader för du omsluter den här kvinnan med din kraft, med din eld i Jesu namn. Jag tackar dig Fader för vi sätter henne fri just nu i namnet över alla andra namn. Tack Jesus för fullständig frihet. Mm.
Finns också någon här som vill lyfta eller vill att vi ska be för en ung kvinna då i bön inför Herren? Hon ligger på sjukhus just med covid-19. Mm. Och säga att Guds ingripande behövs så att hon kan få andas utan syrgas hjälp. Himmelske Fader, vi bara lägger den här kvinnan framför dig i bön. Vi tackar för att du hör bön och du svarar på bön. Jag tackar för att du, tack för din beröring just den här kvällen, den här stunden. Jag tackar för att hon ska, vi bara tala till honom de här lungorna. Att hon ska andas på ett naturligt sätt. Med full kapacitet så att få rena lungor. I Jesu namn ska de inte ha några virus. I Jesu namn ska de här viruset fly undan. Därför att Jesu namn är över allting. Jag tackar dig Fader för att just nu ska få uppleva det att du griper in, att du berör, att du är den som är när. Tack för, Gud för att du samtidigt att du kommer med din kärlek omkring hennes nära, hennes släktingar, hennes syskon, hennes jobbarkompisar, hennes vänner. Jag tackar dig för att du kommer med tröst, med mod. Därför att du är den som säger jag vill ge dig en framtid och ett hopp. Amen. Och det vill du göra för den personen som vi precis har bett för. Du vill ge henne en framtid och ett hopp. Vi tackar dig Fader för en klar och ljus framtid. Därför du har sagt i ditt eget ord att du kom för att ge liv. Inte bara det, men ge liv i överflöd. Så vi tackar för ett liv i överflöd över den här personen just nu. I Jesu mäktiga namn. Amen. Amen. Det är två kvinnor här som behöver fast bostad, fast anställning. Och de vill möta en kristen man. Jesus, jag tackar dig Fader för att du vet deras hjärtas begär, Gud. Jag tackar dig Helige Ande att du har både bostad och jobb och en livskamrat, Fader. Jag tackar dig Fader för alla människor som sitter i Sverige som längtar efter att dela livet med någon. Jag ber dig Gud att du ska föra en man eller en kvinna in i deras liv, Gud. Jag tackar dig Fader för himmelsk matchmaking, Fader, där du bara låter dessa människor få hitta varandra. Jag tackar dig Gud att du för drömprinsen in i dessa kvinnors liv och att du för in prinsessan in i männens liv, Gud. Jag tackar dig Fader för att du vill inte att människor ska vara isolerade eller sitta ensamma. Jag tackar dig Fader för det finns någon för varje person. Och jag tackar dig Fader för att du vill ge dem vad deras hjärta begär, Gud. Amen. Jag tackar dig också att vi kan förlösa ut jobb, vi kan förlösa ut bostad till de här personerna i Jesu mäktiga namn. Jag vill uppmuntra dig återigen, du som tittar på, skicka gärna in ett bönämne. Det du kan göra på sms 72721 som du ser på skärmen alldeles strax. Och du kan även skriva i kommentarfältet här på Facebook Live. Så gör gärna det. Vi vill fortsätta be för dig och för flera andra bönämnen. Nu är det någon man som skriver be gärna för min fru som lider mycket. Vi vet, det står inte vad den här kvinnan lider utav exakt. Men Gud vet. Amen. Gud vet alla detaljerna. Så är det. Ja. Låt oss ta vad som händer. Så bara ber vi för den här kvinnan. Ber för den här också för mannen. Himmelska Fader, vi kommer överens. Ja, amen. I namnet Jesus. I Jesu namn. Halleluja. Du har sagt att där var två eller tre kommer överens och ber. Det ska bli er givet. Amen. Så vi tackar dig Fader att hon inte ska lida något mer. Hon ska vara fri, därför du kom för att sätta människor fri. Tack, halleluja. Du kom för att sätta människor fri. Det var det som låg på ditt hjärta. Ifrån fattigdom, ifrån synd, ifrån sjukdom, ifrån nöd. Alla plågor. Allting kom du för att föra in liv och det överflöd istället. Tack, så vi tackar för att du kommer in i den här familjen just nu. I namnet Jesus. I namnet med Jesus. Hälsa och liv. Ja. Med visdom, sunt sinne. Med framgång och liv i överflöd. Liv i överflöd. I Jesu namn. Glädje tillbaka. Glädje. Vi förlöser ut glädje över skratt. Henne. Skratt. I Jesu mäktiga namn.
Amen. Amen. Fräls mina döttrars pappa. Han har en gång tagit emot Jesus men lämnade tron. Vi bara kallar tillbaka den här mannen i Jesu namn. Vi bara ber Jesus att du bara ska röra vid hans hjärta. Att du ska börja locka hans hjärta igen tillbaka till dig. Jag ber att du ska kalla honom tillbaka till den intima gemenskapen med dig, heligande. Jag tackar dig, Fader, för att du bara rör vid honom. Att du är så nära honom just nu. Tack, Fader, för att du börjar tala in i hans liv igen i Jesu namn. Mm. Amen. Det står ju också i Bibeln att Gud kommer att skaka allting som kan skakas. Ja, så är det. Så det här som vi alla är inne i, inte bara Sverige men alla länder är mer eller mindre inne i, kommer att vara ett uppvaknande där det justeras. Och det är tvungna att tas olika grepp. För Gud skakar det som kan skakas. Mm. Och det är det vi upplever. Låt oss bara tro att det här blir till en välsignelse. Därför Gud kan ta alla situationer, oavsett hur mörkt det ser ut, och ta det och så vända det till någonting fantastiskt. Ja. Till någonting bra som blir till välsignelse för ett helt land, för en hel region. Och vi tror att det ska hända inte bara i Sverige, men också i Skandinavien och hela den nordiska regionen. Amen. Halleluja. Ska vi be för det? Ja, det tycker jag. Vill du leda an? Vi bara ber Jesus att shake everything, Father, in the name of Jesus. Skaka det som ska skakas, Fader, så att det sanna och äkta ska komma fram, Gud. Jag tackar dig, Fader, för att det som är byggt av hö och strå, det ska bara skakas till marken. Och jag bara tackar dig, Fader, för det som är byggt av dig, det ska bestå, Fader, och det ska bli starkare. Jag tackar dig, Fader, för in tid ting skakar, där ska du ditt rike bryta fram, Gud. Jag ber om att ditt rike ska byggas i Sverige, i Skandinavien, att där det skakas i dessa tider, där det skakas i världen, där ska ditt rike få bryta fram med kraft, Gud. Där ska under och tecken ske, där ska vi få se signs and wonders, Father. Jag tackar dig, Fader, för det som är äkta och det som är sant, det ska bli bestående, Fader. I en tid där det skakas, så tackar jag dig, Fader, för det äkta och sanna ska bli bevarat, Fader. Jag tackar dig, Fader, för det. Vi tackar himmelske Fader också för en ny eld över Sverige. Amen. En ny eld, en ny uppvaknande. Du pratade ju om apati. Ja, apati, precis. Ja, det ska vi inte ha i Sverige. Nej. Vi vill ha en ny eld över Sverige. Verkligen. Där vi ska ha, hoppas säga, bön tillbaka i skolorna. Vi ska ha ett folk, en ny respekt in i det svenska folket. Där vi ärar de äldre. Där vi öppnar dörrarna för damerna, så att säga. Där vi ska respekten som har gått ifrån 100 till 0 ska gå upp till 100 igen. Där vi ärar vår kung, vår drottning, ärar de som sitter i position. Att en ny era utav det att ära folk och visa respekt för de som respekt ska ha. Därför att det kommer med sig så mycket välsignelse över detta land. Så himmelske Fader, vi tackar för att det uppvaknade. Inte bara i Sverige, men i hela Skandinavien och Norden. Vi tackar för ett folk som är villiga till att, precis som Björn talade om, som den här mannen som gick in för sin regering eller sin lokala myndighet och sa, ni får gärna döda när ni vill, men jag vill gärna starta musikfestival. Så bara ber vi om modiga män och kvinnor som reser sig upp. Det är slut på den epoken där svensken tiger. Och det är en ny epok nu där svensken talar som aldrig förr. Därför en ny svensk och nordisk, skandinavisk viking som reser sig upp, tar Guds ord, tar andens svärd och börjar tala ut vad som ska gälla. Det är där man slutar låta omständigheten berätta för hur vi ska leva våra liv. Därför inget virus, inget bakterie ska berätta om för oss hur vi ska leva. Därför vi är över och inte under. Vi är huvud och inte svans. Därför Guds ord gäller och Guds ord alltid är sista ordet. Så därför tackar vi det här för att ditt ord gäller. Du har alltid sista ordet. Vi tackar dig för att uppvaknarna bland män och kvinnor, man eller ungdomar
över hela Sverige som är villig till att springa med dig. Det är villig till att ta ditt ord på allvar och säga att det här är det som gäller för mig, som gäller för Sverige. Att Guds ord har alltid sista ordet. Vi ber om det i Jesu mäktiga namn. Amen. Och just det här med apatin, det tror jag är någonting som är på Guds hjärta just nu för Sverige. Mm. 2004 var det väl, som David Wilkerson var här i Stockholm, och han profeterade över att det är en sak jag har emot Sverige, och det är apatin och likgiltigheten som finns över landet. Och jag tror att det är någonting som är en fälla nu när kyrkor har stängt ner, man sitter bakom skärmar, det är lätt att bli lat. Mm. Det är lätt att bli apatisk, det är lätt att falla in i ljummenhet nu när man sitter bakom en skärm, det är lätt att gömma sig där liksom. Mm. Men jag tror att Gud vill resa upp en eld i Sverige. Han vill ta itu just med det här apatiska och likgiltiga i Sverige. Han vill komma och bara bryta sönder det här som vi har legat under så många år. Vi behöver en ny renässans. Mm. Vi behöver ha en reformation där vi reser oss upp igen i Guds eld och i Guds kraft. Där vi i Sverige inte längre blir kallat för det mest sekulariserade landet i världen, utan att vi blir kallade för ett folk, ett vikingafolk. Amen. Som reser sig upp i stridsanda. Mm. Där vi bara bryter sönder det här apatiska, precis, det här likgiltiga, där man inte bryr sig, utan man får tillbaka en hunger och en längtan efter mer av Gud. De ord jag hörde nyss göra, att det var ju att nya församlingar. Ja. Nya friska församlingar över hela Sverige. Det ska inte finnas några bönhus. Jag blir ledsen när jag ser till exempel på Hemnet, så ser jag att det finns någon gammal bönhus eller någon gammal kyrka som är till salu. Jag tror att vi går in i en tid nu. Den här kyrkan, de här bönehusen kommer användas. Vakna till liv, ja. Och där man kommer till att köa för att komma in. Oh. Därför plötsligt blir det andra värden i samhället som blir viktiga. Där folk kommer tillsammans och ropar till Gud som aldrig förr. Amen. Där man inte bryr sig om vad grannen tänker. Eller vad kompisarna tänker. Eller vad kollegorna tänker. Men bara ställer sig upp med lyftade händer och ropar till Jesus och säger: Jesus, fräls min granne. Fräls mitt land. Fräls min familj. Ja. Låt det ropet vakna över Sverige. Ja, och i kristider så brukar ju ofta det här komma, det här ropet från hjärtarna. Liksom, att Gud kom med elden. Mm. I nöden så börjar man ropa till Gud igen. Och jag tror att krigsropet, ja. Låt det bara komma över Sverige igen. Mm. Amen. Precis. Halleluja! Det är flera här som längtar efter helande, som längtar efter befrielse. Och vi bara ber i Jesu namn att du bara kommer över dem just nu med din helande kraft. Jesus, du helade när du gick på jorden. Du dog på korset för att vi skulle bli helade. Genom dina sår har vi fått läkedom. Jag ber för mina bröder och systrar som lider under sjukdom just nu. Jag bara tackar dig, Fader, för du har betalat priset en gång för alla. Och jag tackar dig, Fader, för vi kan bara förlösa ut, Fader, just nu. Hälsa och liv. Liv var över nog. Jag tackar dig, Fader, för att du bara kommer över dem just nu. Och du vidrör deras kroppar, deras själar, deras sinnen. I Jesu mäktiga namn. Jag tackar dig, Fader, för det. Mm. Amen. Jag vill också be för de här alla människor som finns i Sverige. Som egentligen kommer ifrån andra länder. Mm. Att de ska hitta en plats, komma till rätta, alltså hitta sin plats i samhället. Mm. Därför att Gud älskar alla människor. Så är det. Alla människor, oavsett färg, oavsett språk. Språk är som fantastisk musik. Mm. Men att de ska hitta sin plats och sin funktion. Och hitta Jesus. Och framförallt få ett möte med Jesus. Mm. Ska vi be för det just Amen. Nu? Amen. Himmelske Fader, vi ber för alla våra vänner som har kommit hit ifrån alla länder, andra länder. Vi tackar dig, Fader, vilka fantastiska resurser.
Vilka fantastiska möjligheter de bär på. De har en annan kunskap, en annan kultur, en annan erfarenhet än vad vi har. Jag tackar för att de kan vara med och berika våra länder, vårt land, våra länder. Mm. Så jag tackar dig, Fader, att du ska hjälpa oss, hjälpa dem att hitta sin plats. Mm. Så att vi, genom att vi är välsignelse för dem och hjälper dem igång, så blir de också en välsignelse för våra länder. Amen. Jag tackar dig, Fader, för en ande utav välsignelse, ande utav generositet, en ande utav att bjuda på sig själv inför de här nya. Att det inte ska vara någon sorts fruktan mellan kulturer, någon sorts fruktan mellan men olika länder på så sätt. Men att det ska vara, att Jesus kärlek ska bara vara det som tar över i våra liv, som gör att vi sträcker oss ut till människor med andra bakgrunder än vad vi själva har. Mm. Jag tackar dig, Fader, för kreativitet. Tack för broar, för kopplingar som aldrig förut till andra människor. Mm. Och jag tackar dig för att genom de här kopplingen, genom de här nya broarna, så tackar jag dig, Fader, för ett uppvaknande i Sverige. Tack för nya, hoppas jag, nya jobb ska startas. Amen. Nya teknologier ska komma fram. Mm. Nya idéer ska komma på plats. Mm. Nya företag med multinationella företag ska starta. Där pengarna på ett positivt florera och gå tillbaka till samhället. Mm. Halleluja. Vi tackar dig, Fader, för din välsignelse genom det att vi kopplar med andra människor. Halleluja. Och framförallt där vi söker dig tillsammans. Där vi pekar på Jesus. Där vi upphöjer namnet Jesus. Därför är det bara namnet Jesus som är givet under himlen som vi kan bli frälst med. Så vi tackar dig, Fader. Du hjälper oss på ett sådant sätt och nå ut i Jesu namn. Mm. Jesu namn. Ett fantastiskt ett tacksägelseämne här bara till slut. Mm. Det står så här, ett tacksägelseämne. Ni bad för en tonårsflicka med inre brännskador. Enligt läkare har hon tillfriskat mycket över förväntan. Du bad ut att Gud skulle smörja med honung att hon inte skulle få några ärr. Vi tackar Jesus läker även utan märken i pannan efter felaktigt förband. Mm. Jag tackar dig, Fader, för du bara hela varenda ärr i Jesu namn. Jag bara tackar dig, Fader, för fullständig tillfriskning. Tack Gud för det du gör. Mm. Så vill jag också bara till slut be i Jesu namn att du väcker upp en eld, Fader, i människor, en längtan och en hunger efter mer av dig. I de som tittar, jag tackar dig, Fader, för att du vill bara resa upp en bönarmé i Sverige. I Jesu namn. Amen. Och med dessa ord så vill vi säga tack för idag. Tack Amen. För att du tittar på. Välmöte igen. Gud vill signa dig och ha en fin kväll fortsatt. Amen. Tack för